Ja, nej, jag brukar alltid befara, alltså jag var ju här för ett år sedan, i februari förra året var det. Nu är jag 23 kilo lättare. En applåd tycker jag bara för det. Jag är själv överraskad över hur lätt jag klev upp för rampen där. Nej, då pratar jag om Olof Palme, och det är ju alltid så när man är ute så här, det är ju lättare att prata om en till och med död person än vad det är att prata om en döende ekonomi, kan man ju säga. För det är lite grann det vi ser runt om nu i Europa, och det är detta jag ska prata om, den ekonomiska krisen här. Nu kan man säga att det är kris på nästan alla möjliga tänkbara samhällsområden. Vi har egentligen två stora kriser som rullar över planeten just nu. Den ena är ekonomiskt, och den andra är ju den som rör klimat- och miljöfrågorna. Och jag menar att de där egentligen hänger ihop, men det kanske jag kommer in på slutet där. För att jag har en känsla av att vill man lösa den ena, så förutsätter att man försöker lösa den andra krisen också. Sen har vi också, tycker jag då, en sorts demokratisk kris som rullar över Sverige. Den rullar över stora delar av Europa. Tittar man ut idag över Europa så ser man inte bara att det är blåa regeringar vid makten nästan överallt. Det är väl helt okej demokratiskt. Men problemet är ju att det är högerextrema rörelser i nästan varenda land som är väldigt starka. Vi har till och med sedan ett halvår tillbaka sett exempel på den här typen av högerterrorism. Jag tänker på det fasansfulla som hände i Norge i somras. Alltså det är en situation som börjar likna 30-talet faktiskt. Det är inte helt fel att jämföra den nuvarande ekonomiska politiska situationen med den situation som vi hade i början av 30-talet runt om i Europa. Så illa ställt är det faktiskt på många sätt. Vi har väl lite högre. Jag vet inte om jag kan ställa så här då. Jag kanske står för långt ifrån. Hörs det bättre nu? Jag tänkte att jag skulle slippa hålla mikrofonen. Jag brukar få så här mikrofonarm efter ett tag. Som tennisspelare brukar få tennisarm. Nu kanske det hörs bättre. Sen är det väl kris på ett annat sätt också. Vi har ju det senaste halvåret så har vi fått bevittna hur en politiker har praktiskt taget avrättats av de stora mediekoncernerna. Jag tänkte på när Håkan Juholt drevs bort som S-ordförande. Jag menar att det där handlar ganska mycket om, eller väldigt mycket om ett mediedrev. Och då är det ju så att mediedrev har också sin ekonomi. Det där är egentligen ekonomiska frågor det handlar om. Därför att på de stora tidningarna skär man ner på den här undersökande journalistiken. Istället blir man intresserad av att tillverka billiga nyheter. Och billiga nyheter idag för Aftonbladet, Expressen och så vidare, och även Dagens Nyheter, det är helt enkelt personfixerade skandaler. Och då får vi alltså bevittna en situation där väldigt mycket av politiken, istället för att handla om politik, börjar handla om enskilda politikers förehavanden med sina privata saker egentligen. Och det där tycker jag är ett stort problem. Det är en kris helt enkelt som ytterst har ekonomiska rötter. Därför att tidningskoncernerna skär ner på folk. Så att det spelar. Jag brukar säga det, att vi har förvandlats från att vara medborgare till att bli medieborgare. Det är en liten bokstav där bara som förändrar alltihop. Men jag ska prata om den här ekonomiska krisen. Då ska jag inte börja med att prata om Grekland direkt. Men jag kommer in på det ganska snart. För det första vill jag, alltså den här frågan som jag tror är ganska viktig om man befinner sig på vänsterkanten eller tillhör arbetarrörelsen. Varför ska man överhuvudtaget intressera sig för ekonomi och ekonomisk teori? Är det inte de mjuka värdena som är viktiga? Det vill säga full sysselsättning och att offentlig sektor och barnomsorg och allt sånt där funkar. Är inte det som är viktigt? Och det där har ju varit ett problem, menar jag, genom åren, att man från radikalt håll, det gäller alltså vänstermänniskor, vänsterpartister, socialdemokrater och så vidare, ofta har sett med väldigt stor misstro mot vad nationalekonomer håller på med och ekonomiska teoretiker överhuvudtaget. Och det där är lite paradoxalt, därför att väldigt mycket av det som utgör vänsterns begynnelse och tradition handlar ju om ekonomisk teori. Karl Marx var en person som försökte förstå sig på kapitalismens rörelselagar. Rosa Luxemburg, för att ha en annan person, var också en analytiker av det ekonomiska systemet. Och det där är någonting, jag tror att det är så att den dag när vänstern och arbetarrörelsen släpper de här ekonomiskt teoretiska frågorna, då förlorar man helt enkelt den politiska debatten. Så det är ganska viktigt för oss som, nu säger jag oss som om vi vore stort vi här, men det, de som inte röstar åt samma håll som vi gör får vi gå ut härifrån helt enkelt. Jag brukar faktiskt, när jag håller föredrag i Dalarna, så brukar jag be folk räcka upp handen. Vilka här prenumererar på Dalademokraten? Så räcker folk upp handen, så brukar jag säga resten kan gå. Men jag ska, det kan jag inte säga här, för då skulle väl praktiskt taget alla gå.
Men det är ganska viktigt det där att diskutera ekonomi. Men det finns en misstro som ofta är berättigad. Jag har ett, eftersom Strindbergåret börjar i år, det var ju 100 år sedan han dog, så kan jag ju börja med att citera ur Strindbergs liten katekes för underklassen. Och där skrev han för mer än 100 år sedan så här. Vad är ekonomi? Jo, en vetenskap uppfunnen av överklassen för att komma åt frukten av underklassens arbete. Och det ligger ju verkligen någonting i det där. Jag tror att det är så folk uppfattar nationalekonomi och ekonomisk teori överhuvudtaget. En av Sveriges viktigare radikala ekonomer, en som heter Ville Bergström, som faktiskt ett tag också var chefredaktör på Dalamokraten, han kallade en gång nationalekonomerna för doktorer i liberalism. Det vill säga han menar på att det i den här nationalekonomiska teorin som ofta hörs då i Aktuellt, Rapport och så vidare, så finns det grundantaganden som egentligen speglar en djupt liberal världsbild och att därför den blir ganska konservativ och reaktionär på många sätt. Och det ligger ganska mycket i detta. Ofta när man hör nationalekonomer talas så utgår de från en väldigt bestämd modell av hur marknaden ser ut med utbud och efterfrågan, och det är en väldigt abstrakt teoretisk modell som har ganska lite med verkligheten att göra. Och varje gång man använder det på något område så blir man överraskad. Till exempel om vi tar en sån sak som avregleringen av taximarknaden. Kanske en och annan som kommer ihåg här när det skedde i början av 90-talet i Sverige. Den ledde till enorma problem och kriser och sådana saker. Och det beror helt enkelt på att den där avregleringen genomfördes utifrån en väldigt simpel ekonomisk teori helt enkelt som kom från olika nationalekonomer. Och man insåg inte att de verkliga marknaderna, de som man avreglerar, kan se väldigt olika ut. Det är till exempel väldigt lätt för en taxichaufför, om man har ont om pengar, kanske skörta upp en person. Därför att förmodligen ser han aldrig den kunden en gång till. Och då är det lättare att lura den personen. Det är betydligt svårare för innehavare av en pressbyråkiosk att lura sina kunder. Därför att pressbyråkiosken står kvar. Och det där är ganska viktigt att ha i bakhuvudet. Alla marknader som avregleras ser olika ut. Och problemet är att nationalekonomerna ofta använder sig av en enda abstrakt teori för att rekommendera just avreglering och privatisering. Jag kan rekommendera en bok som kom ut förra våren. När jag pratar klart där, så om ni antecknar så har ni underlaget till en studiecirkel om ekonomi för vänster kan man säga, för att det finns ganska mycket att hämta som man kan titta på. Det kom ut en bok som SSU faktiskt gav ut förra året som heter Nationalekonomi för vänstern. Och det kan jag rekommendera att läsa, därför att där är det ett antal unga radikala ekonomer som skriver om hur även den här ekonomiska teorin ofta kan utnyttjas progressivt för att förstå samhället. Och de har en massa roliga exempel på hur man kan förstå varför det ser ut som det gör när man till exempel privatiserar eller avreglerar. Ni vet alla, jag vet inte hur det ser ut i Göteborg exakt här då, men var och en som kliver in på en privat vårdcentral märker att det är en stor skillnad mot tidigare, nämligen att kaffet är bättre. Det är det de satsar på liksom. Det är blommor på bordet ofta kan det stå när man kommer in på en privat vårdcentral. Och det är ganska smart att göra det. Och varför ser det ut på det där sättet? Ja, då kan man göra en ekonomisk analys av det där. Och då är det ju så att när jag som lekman, som vanlig patient, kommer in på en vårdcentral. Det enda jag kan bedöma, det är ju, när det gäller hur det ser ut på vårdcentralen och vad som sker där, det är ju egentligen hur kaffet smakar. Jag kan bedöma om det är färska blommor på bordet eller inte. Jag kan bedöma om gardinerna ser nytvättade ut. Allt sånt blir då viktigt för det här företaget om man ska locka till sig kunder. Det vill säga man satsar på de här ytliga sakerna helt enkelt. Sen är det en annan sak då med själva vården. Därför att när jag går till läkaren så vore det ju vansinnigt av mig att försöka köra på tesen att kunden har alltid rätt. Därför att jag kan förmodligen inte alls bedöma om jag behöver penicillin eller om jag behöver operera benet när jag har brutit eller någonting. Utan det måste läkaren göra. Det vill säga sjukvården är ett system där läkaren egentligen är den som är konsumenten. Det vill säga det vänder upp och ner på de här vanliga marknadsmekanismerna. Så fort man inför ett vinstintresse i till exempel sjukvård så riskerar man att få en situation där läkarens konsumtion av vården, för det är han som bestämmer vilken vård man ska ha, helt enkelt fungerar utefter vilka vinstintressen som finns. Och då får man den här situationen som man ofta ser, framförallt i USA då, att fattiga patienter underbehandlas medan rika patienter överbehandlas. Och det här är ett sätt att analysera utifrån ekonomisk teori hur olika privatiseringar kan få för effekt då.
Och det här, jag säger det här därför att det här är en del av krisen som vi ser nu runt om i Europa. Vi har sett sedan 30 år tillbaka hur det har gått en stor våg av avregleringar och privatiseringar genom ekonomierna. Sverige ligger i täten på många sätt. Ni känner alla till debatten om vårdkoncernerna, Carema och allt det här som har kommit på senare tid. Och där ser man också exempel på hur ekonomisk teori kan komma till nytta. Till exempel en sån här viktig fråga som nationalekonomerna allt för sällan pratar om, men som vissa mer progressiva ekonomer pratar om, det är helt enkelt detta: vad kostar det att hålla en marknad igång? Vad är priset för en marknad? Det är en sån här fråga som sällan ställs, men som är ganska viktig att ställa. Om man tar Carema eller andra privata aktörer på sjukvårdsmarknaden, så ser man ju detta att de lägger ner en väldig massa pengar på marknadsföring. De lägger ner en väldig massa pengar på jurister som ska skriva avtalen med skattebetalarna. Och å andra sidan så ser man kommuner som måste lägga ner mycket tid, pengar och resurser på att skriva dessa avtal och dessutom övervaka dem. Allt det här är kostnader för att hålla en marknad igång. Och om man jämför detta med retoriken kring privatisering, så heter det ju ofta att när vi privatiserar så blir det billigare, det blir mer effektivt, och då glömmer man att ta upp dessa enorma kostnader som det medför att helt enkelt driva marknader. Marknader är ingenting som är gratis, det är någonting som kostar pengar helt enkelt. Och det där är en insikt som ofta glöms bort när man får höra argumenten att privatiseringar och avregleringar alltid är effektiva. Även en sån här ord som konkurrens eller konkurrens har en ganska positiv innebörd i de flesta nationalekonomers munnar. Men om man tar, det finns mängder av exempel på att konkurrens faktiskt är fullkomligt förödande i många fall. Och det främsta exemplet på det är väl det värsta exemplet på konkurrens när det verkligen gäller liv och död. Det är helt enkelt den typ av konkurrens man hittar i samhällen där maffian är utbredd. Om man åker till södra Italien eller till delar av Ryssland numera kanske och andra ställen, så kan man ju träffa på dessa mafiosos. Och vad är en mafioso? Jo, en mafioso, det är en småföretagare i beskyddarbranschen. Det är faktiskt vad en maffiafamilj är. Det är ett litet företag som säljer beskydd. Och så har vi en situation där det finns flera företag som säljer dessa beskydd, och de konkurrerar med varandra med hjälp av våld och vapen helt enkelt. Och där har vi ett fantastiskt exempel på att den bästa lösningen för att komma ur den situationen är att man helt enkelt inrättar offentliga monopol. Våldsmonopol. Det är därför vi har polis och stat helt enkelt. Om man drar marknadstanken till sin absurda konsekvens, så har vi ett maffiasamhälle. Och det är ganska bra att tänka på, därför att alla de här begreppen, konkurrens och privat företagande, har en otroligt negativ sida också som man borde ta upp mycket mer. Och det där är ett sätt att diskutera ekonomi på som jag tycker borde ske lite oftare. Sen behöver man heller inte ha någon överdriven respekt för ekonomer. En av de mest kända ekonomerna i världen de senaste 100 åren är ju en som heter John Maynard Keynes, som ni säkert känner till, som var aktiv under mellankrigstiden framförallt. Han gjorde ju en banbrytande insats då på 30-talet då. Och hans stora insikt, det var detta att han insåg att det finns någonting sånt som ofrivillig arbetslöshet. Därför att de ekonomer som han slogs med på sin tid, de hävdade detta att arbetslöshet finns egentligen inte. Om man släpper marknaden tillräckligt fri, då försvinner arbetslösheten. Och den revolutionerande insatsen från John Maynard Keynes var detta, att han kom fram till att ofrivillig arbetslöshet kan uppstå. Och det intressanta är att det där är någonting som varenda normal människa fattar på 10 sekunder. Att det finns någonting sånt som ofrivillig arbetslöshet. Men fortfarande efter 70 år så har stora delar av ekonomkåren inte fattat denna enkla insikt. Utan de har ju en idé här om att om vi bara försämrar tillräckligt mycket skyddssystemen, trygghetssystemen, så kommer folk att jobba. Och de ser inte att det faktiskt finns någon sån som heter ofrivillig arbetslöshet. Och det där tycker jag är lite fascinerande, att John Maynard Keynes enkla insikter, som egentligen var och en av oss kan förstå ganska snabbt, fortfarande än idag strider mot de djupaste borgerliga insikterna hos en massa nationalekonomer och en massa människor som försvarar en viss typ av fritt marknadssamhälle. Så kan man säga att den typ av ekonomisk teori som vänstern och arbetarrörelsen egentligen haft störst nytta av genom årtiondena, det är det som vi kallar för ekonomisk historia. Alltså de här olika försöken att beskriva längre förlopp i den ekonomiska historien. Det där är ganska viktigt, alltså, därför att
Om vi inte ser de här långa förloppen, då börjar vi tro att det som händer i ekonomin snarare kan liknas vid en typ av naturkatastrofer eller någonting. När räntorna går upp eller ner eller när någon valuta börjar skvalpa, så ser vi betraktat ungefär som vädret förändras från dag till dag eller något sånt. Och själva verket är det så att det finns ju mönster i detta. Om vi tar spekulationsvågor så finns det fantastiskt roliga ekonomhistoriker som har skrivit spekulationsekonomins historia. Gå tillbaka till 1100-talet där man hade olika bubblor när man spekulerade i champagne. På 1600-talet i Holland så var tulpanlökar någonting som man spekulerade oerhört mycket med, och vilket sen ledde till en bubbla som sen sprack och det blev ekonomisk kris lite överallt. Och det där är ganska viktigt. Jag kan nämna en bok där av en som heter Charles P. Kindleberger. En väldigt rolig bok som man kan rekommendera folk att läsa, som heter Manier, panik och krascher. De finansiella krisernas historia. En jätterolig bok. Mycket roligare än alla deckare man kan läsa faktiskt. Där man får se till livs just den här spekulationsekonomins långa historia. Och det där är någonting som man har nytta av om man är en vänsterperson eller ja, är kritisk till hur det ser ut i samhället på olika sätt. Men det där är sagt som en inledning. Det var ju någon som sa att jag var rädd för att alla skulle bli uttråkade av att prata om ekonomiska kriser. Och lite sån fara är det ju, så fort man nämner ordet ekonomi så är gäspningarna nära, vill jag påstå. Men vi får försöka hålla oss vakna här. Därför att nu kommer jag ändå in på det här som ju utgör kärna för vad jag ska prata idag, nämligen den här eurokrisen kan man säga, Greklandskrisen. Det är nästan så att jag hörde nu innan jag gick hit på radion, det var det senaste nytt från Grekland. Jag uppfattar inte exakt vad de sa, men de håller på att förhandla om ett nödlån här. Och det där är ju ganska fascinerande. Vi är fullkomligt, sen något år tillbaka så är vi överösta av nyheter kring eurokrisen och skuldkrisen där. Och där måste man ju verkligen fråga sig, vad handlar alla de här sakerna om? När vi ser hur Angela Merkel och Sarkozy har det ena krismötet efter det andra. Vad är det som är grunden för hela den här frågan? Vad är det som har gjort att det blivit på det här sättet? Och där tycker jag att medierna har varit dåliga på att försöka analysera grundorsakerna, orsakssammanhangen till varför det ser ut som det gör. I den allmänna debatten har det ju varit ganska mycket så. Det tycker jag man hör om man går på gatan och pratar med folk om man nu kommer in på Greklandskrisen. Vilket man kan göra ibland i alla möjliga konstiga sammanhang. Så har det ju spridits en bild av att roten till det här elände som nu har drabbat hemsökt Europa är grekernas korruption och lathet helt enkelt. Det är ju en tes här som framförallt Anders Borg har kört ut väldigt mycket i den politiska debatten. Att problemet är att grekerna vill gå i pension tidigt och inte betala några skatter. Okej, då kan man säga att visst är det så att Grekland på många sätt har varit ett misskött land. Man har fuskat med statistik, man har gjort en massa underlåtit att göra en massa saker för att få igång en fungerande ekonomi och så vidare och så vidare. Det är helt klart att det finns sådana problem där också. Men tittar man till exempel på pensionsåldern så är det så att grekerna har jobbat ungefär lika länge som ett genomsnitt i Europa. Problemet ligger inte där i pensionsavgångar som är för tidiga. De har problem med korruption och dålig skattemoral och sådana saker, men det är inte huvudproblemet, utan Anders Borg har kört ut detta väldigt mycket, menar jag, för att dölja vad som är de avgörande verkliga skälen till den här krisen för Grekland. Och då handlar det om något helt annat, och man kan säga att det helt enkelt handlar om två andra saker. Det ena är eurosystemet, alltså EMU, European Monetary Union. Å ena sidan, och å andra sidan så handlar det om den här finanskrisen som ni vet inträffade i mitten av september 2008, när det blev liksom ekonomiskt hjärtstillestånd i praktiskt taget hela världen. Det var ju ganska kusliga dagar där faktiskt. Många av er, om ni tänker efter, så kommer ni ihåg känslan som infann sig när Lehman Brothers, den här stora banken, i ett pressmeddelande meddelade att de ställde in betalningar och det blev tvärstopp praktiskt taget i ekonomin. Det var nog, man kan säga att det var den största krisen sedan 30-talet när det där inträffade. Men det handlar alltså inte om Grekland här egentligen, utan handlar om krisen för eurosystemet och den här finanskrisen. Om man tar då euron till att börja med, så det är ju den gemensamma valuta som vi har haft elektroniskt sedan 99 och början 00-talet som pappersvaluta. Och jag hör ju till dem som verkligen motsatte säg ett svenskt inträde i den här europeiska valutaunionen. Det var ju folkomröstning 2003 där
jag trodde nästan svenska folket skulle rösta ja till det där. Och jag minns att jag flög upp som en som jag vunnit på lotto eller någonting när valresultatet kom där på kvällen i september 2003, och det blev ett nej faktiskt. Det var ganska fantastiskt. Så här i efterhand får man väl säga att det är ganska egendomligt att hela den elit som ställde upp och slogs för att vi skulle ha ett svenskt EMU-inträde, alltså säga ja till euron, de har varit väldigt tysta om den där folkomröstningen sedan dess egentligen. Och jag tycker det är skandal att de här ledande politikerna inte har tackat svenska folket ordentligt för att vi faktiskt hade modet och insikten att rösta nej till euron. Det är helt otroligt att de faktiskt inte, det är fortfarande så att Folkpartiet, de slåss heroiskt för att vi ska gå in i morgondag. De är fantastiska på att skjuta sig i foten där. Det är ganska otroligt. Jag är väldigt glad. Redan på den tiden så uttydde jag förkortningen EMU som even more unemployment. Alltså ännu mer arbetslöshet. EU betyder ju extra utgifter som ni vet. Så det är mycket man kan... Alltså jag är ingen motståndare till EU-tanken egentligen. Alltså jag tror att det finns stora poänger med detta. Men mitt främsta argument då när den här EMU-debatten var... Det var ju politiskt och demokratiskt egentligen. Alltså att inför vi euron och har en gemensam europeisk riksbank och sådana saker, då flyttar vi makt och inflytande från instanser som fungerar ganska hyggligt demokratiskt, så från lokal nationell nivå till en nivå där det faktiskt finns väldigt lite av demokratiskt inflytande. Det blir helt enkelt en centralisering av makten som inträffar när man inför en gemensam valuta och en gemensam riksbank. Det var huvudargumentet, och det tycker jag fortfarande är huvudargumentet. Men sen fanns det också för min del och för alla andra som var kritiska till euron, de här ekonomiska argumenten mot eurosystemet. Och de tycker jag borde lyftas fram mycket tydligare i den politiska debatten än vad som sker då. Det är ju helt enkelt så att en gemensam valuta som euron kan egentligen bara fungera om de länder och områden som ingår är ganska lika varandra. Och framförallt att det finns en gemensam arbetsmarknad som gör att det är naturligt för folk att flytta från ett område där arbetslösheten är hög till ett område där arbetslösheten är låg. Och ett sånt område där allt det där fungerar brukar man i ekonomisk teori kalla för ett optimalt valutaområde. Alltså ett valutaområde som faktiskt är rationellt, förnuftigt. Därför att det fungerar med arbetsmarknad och det finns ett gemensamt språk till exempel. USA är ju ett sånt valutaområde som på många sätt är optimalt. Av det enkla skälet att man har ett gemensamt språk till exempel. Och så har man dollarn som gemensam valuta. Och där är det ganska mycket så att om det blir lågkonjunktur i östra delen av USA så kan ganska många människor i USA ge sig av och dra till den västra delen. Det är fullt möjligt. Om man däremot jämför situationen i Europa så är det ju knappast så att den som... Om man tar en finsk skogsarbetare som mister jobbet utanför Tammerfors där, det är inte så jäkla troligt att han veckan därpå drar till södra Italien för att ta jobb på ett café. Därför att det är för stora språkhinder, det är kulturella avstånd och alla möjliga sådana saker som gör att det inte fungerar helt enkelt. Och då får vi en situation där valutaområdet inte är optimalt, och det leder alltså till problem då, som är väldigt stora då, på sikt. Och det är verkligen problemet med euron, att den omsluter länder och områden som är radikalt olika. Och att det alltså inte finns någon gemensam arbetsmarknad egentligen, utom för någon liten skikt av typ möjligtvis läkare. Alltså vissa högt utbildade skikt kan ofta i större grad flytta runt på ett annat sätt. Men i stort sett så finns det ingen gemensam arbetsmarknad och inte heller någon gemensam språk som gör att det blir lätt att flytta folk helt enkelt. Och därför blir det som jag sa svårt för en finländsk arbetare att flytta till södra Italien till exempel. Man kan också se att euron skulle fungera mycket bättre om det fanns en väldigt stark ekonomisk centralmakt i Europa. Alltså att det verkligen fanns en gemensam, som det heter, fiskal union där man hade gemensam skatteuppbörd för alla länder. För då skulle man kunna få en så stor federal EU-budget som gjorde att man kunde bedriva stimulanspolitik gentemot de områden som går dåligt. Problemet är att det där är ingenting som människor i allmänhet runt om i Europa vill ha. För det innebär helt enkelt en så våldsam centralisering av den demokratiska makten till en enda punkt. Och det funkar inte. Idag är det ju få människor som... Jag träffar aldrig på människor egentligen som känner sig som europeer i någon... Det är enstaka folkpartister då som kan skryta med att de känner sig som europeer. Men de flesta känner sig kanske som göteborgare i första hand eller någonting.
och i andra hand som svenskar och i tredje hand som kanske till och med världsmedborgare eller vad som helst. I USA träffar man ju på, trots att det är alla dessa 50 delstater med ganska olikartad ekonomisk situation, så kallar sig alla människor där känner sig som amerikanare i stort sett, kan man säga. Sådan är inte situationen i Europa, och så länge den är på det här sättet som den är nu, det vill säga att vi inte har någon gemensam europeisk identitet, så är det helt enkelt omöjligt att införa en sån stark centralmakt som styr över penningpolitik och finanspolitik. Det spricker på att folk inte vill ha det helt enkelt. Det skulle inte vara demokratiskt förankrat. Euron, när den infördes då, för 10-12 år sedan, var ju redan från början verkligen ett högriskprojekt. Och det, alltså i efterhand så är det svårt att fatta att det där, att euron, att det kunde gå igenom så här smärtfritt, alltså att folk, ledande politiker och ekonomer ställde upp på detta, eftersom som jag sa, så det finns ingen gemensam arbetsmarknad och det är inte ett optimalt valutaområde. Att stänga in två så olika ekonomier som till exempel Tysklands och Greklands under samma valutatak är att be om problem helt enkelt. Och det var ju den kritik som sådana som mig och massa andra förde fram under de här heta debatterna som var om euron. Att vi kommer förr eller senare få se stora och starka spänningar runt om i euroområdet som kan leda till just en sån här situation som vi har nu. Alltså, jag har ju länge funderat på att försöka få tag på något knappt där det står vad var det jag sa som jag kunde bära omkring på. För att jag måste säga det att de som var kritiska mot euron då har verkligen fått rätt på de här avgörande punkterna. Och då kan man ju verkligen fråga sig, varför infördes denna euro? Och då menar jag att den infördes därför att det var ett prestigeprojekt helt enkelt. Det var inte av ekonomiskt förnuftiga, rationella skäl som den infördes. Utan det var helt enkelt så att den här idén om en gemensam valuta stärkte och underbyggde någon sorts stormaktsdröm som jag tror finns hos ganska många medlemmar i den högsta europeiska eliten, bland politiker i Tyskland och Frankrike framförallt. Där finns det en väldigt stark dröm att Europa ska kunna kliva fram på världsarenan och äntligen återta den position som man hade för 50 år sedan eller 100 år sedan. Och rucka lite grann på den stormaktsposition som USA och numera också Kina har på det sättet. Så jag tror att i botten fanns det helt enkelt när euron infördes framförallt en sorts stormaktsdröm. En prestigeprojekt helt enkelt. Och det där är någonting som jag skulle önska att det debatterades mycket mer i politiska offentligheten. Vad var det som låg bakom den här starka uppslutningen från eliterna inom snart sagt alla partier utom ja, Vänsterpartiet och Centerpartiet var väl emot det. Men när till och med ledningen för LO, trots att deras medlemmar till 70% var emot euron, ändå förordade euron, och likadant var det inom socialdemokratiska partiet, att de flesta medlemmar var ju kraftigt kritiska och negativa till svensk euroanslutning. Ändå så valde socialdemokratiska partiet att ställa sig på ja-sidan ganska tydligt där. Och det där är ganska fantastisk historia egentligen, att detta kunde ha ägt rum. Det säger någonting, menar jag, på om hur elitistisk politiken egentligen har blivit runt om i Europa under de senaste 20 åren. Ett prestigeprojekt, ett högriskprojekt, genomförs över huvudet på medborgarna runt om i Europeiska unionen. Och man slår dövörat till för all den kritik som på ett ganska viktigt och rationellt sätt pekade ut de risker som fanns med detta. Och som vi nu ser tyvärr realiseras. Nu har man alltså då skyllt på grekisk korruption och grekisk slöhet för att förklara krisen här. Anders Borg gör det hela tiden. Men ni ska ju märka detta att Anders Borg eller andra euroanhängare som de är i grunden, de nämner sällan Spanien i sådana sammanhang. Därför att Spanien har också enorm statsskuld. Man har haft skyhöga räntor och sådana saker. Men där har man inte skyllt på att spanjorerna är särskilt slöa eller någonting. Och det beror helt enkelt på att det är inte detta det handlar om. Spanjorerna skötte sin ekonomi alldeles utmärkt. Det var bara detta att de skulle behöva haft lite högre ränta under ett antal år än vad de hade när de hade den ränta som sattes av Europeiska centralbanken. Den var för låg för den snabbt expanderande spanska ekonomin. Och då byggdes det upp en finansiell bubbla i Spanien, framförallt inom bostadssektorn, som sen brakade ihop fullständigt efter finanskrisen. Det vill säga, spanjorerna skötte sina
offentliga finanser, statsfinanser på ett ganska bra sätt. Det gjorde Irland också, det var inga problem. Men det byggdes upp spänningar därför att den ränta som den här europeiska centralbanken satte var för låg för vissa av ekonomierna, samtidigt var för hög för andra ekonomier. För det är problemet med en gemensam ränta och en gemensam valuta för ett så stort område. En sån gemensam ränta och valuta kan inte passa alla samtidigt. Och när vi får den situationen, då blir det till slut enorma spänningar på ett eller annat sätt. Det är någon som har liknat det vid att man skulle ha en termostat placerad i Frankfurt, där Europeiska centralbanken finns. En termostat som skulle bestämma hur varmt det ska vara på elementen runt om hela Europa. Och det är ingen bra lösning på ett ekonomiskt system att man gör på det här sättet. Vad jag vill komma åt till att det är detta att krisen har inte att göra med slöhet eller korruption och sådana saker i botten. Utan den kris vi har sett nu runt om i Europa är en kris för eurosystemet. När man har en valuta och en ränta för ett så stort område, då byggs det in spänningar som till slut exploderar. Och det är detta vi har sett här nu. Och risken är ju stor att det här blir en riktig kollaps av detta. Alltså det är inga småsaker vi pratar om. Det kan verkligen vara så att nu står Grekland här. Förmodligen blir det nödlån igen här. Men vi kan ha samma situation om ett halvår igen i alla fall. Och dessutom är det flera andra länder som, det gäller Italien, det gäller Spanien, det gäller Irland, det gäller Portugal. Och delvis också kanske Frankrike går inte heller så bra. Man har fått sitt sin rating sänkt av sina kreditvärderingsinstitut, från en ganska hög statsskuld och sådana saker. Alltså det är så att stora delar av Europa hänger på en lös tråd här nu. Om Grekland går i statsbankrutt här, så vet vi inte ett dugg vad som händer. Och det kan ske inom en vecka, det kan ske inom ett halvår. Och då är det verkligen så att då har vi en situation där ett europeiskt prestigeprojekt har lekt med oss alla. Därför att slutresultatet av en sån här kris är massarbetslöshet och djup social otrygghet. Det är ju helt otroligt som det ser ut nu i Grekland. Alltså man sänker, för det första har man ju sänkt lönerna för offentliganställda. Man har försämrat all offentlig verksamhet. Ungdomsarbetslösheten ligger på, jag kommer inte ihåg vad som är senaste siffran, men det är någonstans mellan... Ja, det är skyhög ungdomsarbetslöshet. Mycket ligger på? Ligger på 50% kanske, den senaste siffran här. Och man bygger upp en situation som håller på att sluta med... Ja, ingen vet var det där slutar. Så man kan verkligen bli vettskrämd när man tänker på vart det är. Och dessutom är det en kollaps där, kan också leda till att vi får en kollaps i något av de större länderna. Därför att Grekland är något väldigt litet land. Det står för kanske 3-4% av Europas samlade BNP. Det är nästan ingenting. Men en kris där kan leda till en kris i Spanien eller framförallt Italien. Och det är stora ekonomier. Om de kollapsar på något sätt, eller om det blir riktig kris där, då är vi i en sån här situation som vi hade i början av 30-talet helt enkelt. Med inte bara hög ungdomsarbetslöshet utan hög arbetslöshet överallt då. Ja, ni hör hur dystert det här är. Alltså, man kan ju inte be någon applådera åt så här dystra nyheter, men det är en liten, alltså det finns en viss risk för att vi kommer att få bevittna en riktig krasch, en riktig apokalyps. Det är inte säkert, därför att det byggs samtidigt upp nu olika krisfonder, två olika krisfonder som ska hantera de här sakerna. Problemet är bara detta att även om man nu skulle lyckas lösa Greklands kris och till och med kanske de andra, Irland, Spanien och så vidare, att den krisen fixar sig, så har vi i fortsättningen också kvar detta eurosystem där det finns inbyggt de här spänningarna. Har man gemensam valuta, gemensam ränta, så får man förr eller senare problem. Därför att ländernas ekonomi rör sig i olika hastighet och behöver egentligen olika nationella räntor och valutor för att det ska kunna funka. Om man tar till exempel Grekland här, om de hade haft, även om de har råkat ut för ordentlig kris efter finanskraschen då 2008, hade de haft kvar sin egen valuta, drachmen där, vad hade vi fått sett då? Jo, vi hade fått sett en situation där värdet eller priset på drachmen hade fallit som en sten när det visade sig. Om en stor kris hade slagit till i Grekland så hade det lett till att priset på deras valuta hade sjunkit kraftigt helt enkelt. Och det hade gjort det mycket lättare för
Grekland och sen resa sig upp ur situationen. Därför att då blir deras varor billigare, deras tjänster blir billigare, det blir lättare att exportera, det blir billigare för turister och så vidare, så man kan komma igång med ekonomin igen. Därför att smällen tas då inte av folket i första hand, utan av en valuta som tillåts sjunka. Och det där är helt avgörande. Det är också så att i den debatt som förs om de här ekonomiska frågorna, så är det ju ett land som hela tiden kommer undan all kritik, och det är ju Tyskland. Alltså det är en lite märklig situation här, alltså att alla dissar hela tiden grekerna och skyller dem för att de är slöa och missköter sin ekonomi. Men på sätt och vis, på många sätt är det ju så att den stora skurken i Europa just nu är faktiskt Tyskland. Det är helt enkelt så att den tyska ekonomin har blivit ganska aggressiv. Man har hållit tillbaka lönerna och man har gjort exportsektorn väldigt stark, så att de har under en följd av år tjänat enorma pengar som gjort att tyska banker har hur mycket pengar som helst, eller har haft i alla fall, eller har vi fortfarande, så att de sen har lånat ut det till exempel Grekland och Spanien, Irland och så vidare. Allt detta tack vare att de har hållit tillbaka löner och sådana saker, och då kunna se hur landets ekonomi har vuxit sig väldigt stark. Idag har vi en situation där euron är för billig för Tyskland egentligen. Det ideala nu, det vore att Tyskland hade en egen valuta, en D-mark som man hade tidigare. Den skulle i det här läget öka dramatiskt i pris. Det skulle bli dyr. Alltså det skulle leda till att alla tyska exportprodukter blev mycket dyrare och den tyska ekonomin skulle kylas av, och vi skulle få en överföring av ekonomiska resurser helt enkelt från denna stora tyska stormakt mitt i Europa till de här fattigare länderna i Europa. Det är det vi skulle se om det vore länder som hade egna valutor. Men nu är det så att Tyskland undkommer hela tiden den kritiken. Ni hör aldrig, alltså det är snarare så att tyskarna heroiseras hela tiden här på olika sätt. Man tycker att de sköter sin ekonomi så väl och så vidare. Men ett grundproblem här är att den tyska exportindustrin har blivit tillåtits bli alldeles för aggressiv. Mycket tack vare att euron har varit för lågt värderad i förhållande till hur bra den tyska ekonomin går. Och det har ju lett till att man då från tyska banker har lånat ut lättvindigt en massa kapital till exempel Grekland. Och vad man ser då, det är helt enkelt detta att när länderna inte har sina egna valutor längre, då får man störningar hela tiden i systemet. Om de här olika länderna hade sina egna valutor, så skulle man se hur marknaden tvingar de här valutorna till det värde som egentligen passar bäst i den enskilda situationen. Och det är det som eurosystemet omöjliggör. Nu har vi ju, ni vet, ni hört på radio och tv här att nu ska det inrättas en finanspakt och en europakt. Sen var det mycket prat om Sverige skulle gå med eller inte. Och nu ska väl Sverige skriva under det där, antar jag. Och det där är ju någonting som jag tror snarare kan förvärra problemen. Därför att den här europakten, den går ut på att se till att det egentligen blir lättare att skära ner i ekonomierna. Det är det det går ut på faktiskt. Det går ut på att försöka disciplinera de olika europeiska statsfinansiella situationerna så att man lättare kan strama åt. Och det där kommer att gå före alla åtgärder mot till exempel den höga arbetslösheten. Ni kanske har märkt att Göran Persson. Min gamle vän Göran Persson helt enkelt. Han kommer från samma ort som jag och min bror gör, Vingåker. Så man har lite familjärt förhållande till den mannen, kan man ju säga. Ibland har man ju fått skämmas för att man kom från Vingåker. Men han har, och det har man ju börjat göra igen här nu. För att han har ju varit ute och seglat ganska mycket i debatten här och sagt att givetvis bör Sverige gå med och skriva på den här europakten. Han tycker det är självklart att vi bör göra det. Och jag kan, alltså det där gör mig oerhört uppretad. Vad han menar, det är detta att Sverige har redan infört något som liknar europakten, det vill säga ett ganska stramt, som det heter, finanspolitiskt ramverk där man har lite hårda regler för vad som gäller för utgifter och utgiftstak och överskott i statsfinanserna och så här. Och då menar att nu ska samma sak införas på europeisk nivå. Och vad är det för fel med det, säger han. Det var det som räddade Sverige under 90-talet, säger han, när vi införde detta. Problemet är bara att han har helt fel i detta. Och det är en tragedi att de svenska medierna
är totalt oförmögna att berätta för svenska folket att det som räddade svensk krisande ekonomi, för det var verkligen kris i Sverige i början av 90-talet. Många kommer ihåg det här, massarbetslösheten exploderade runt 92 och så höll det, var ju jättehög arbetslöshet ända, det började minska först runt 97 så här, framåt då, 98. Och det som räddade den svenska akademin då så att den kunde börja resa sig och komma upp igen, det var inte det här finanspolitiska ramverket som Europakten påminner om då, utan det som räddade Sverige då, det var helt enkelt att den svenska kronan fick flyta. Alltså inte bindas någonstans. Och det som inträffade var att den svenska kronan sjönk som en sten. Så att det blev väldigt billigt för en massa svenska företag, exportföretag, att exportera saker igen. Så att vi fick igång mer tillväxt och allt möjligt sånt där. Det var detta som räddade Sverige under den tiden. Det var inte det här finanspolitiska ramverket som Göran Persson skryter om. Och det här måste man ju, och det här tycker jag är jättekonstigt att när man ser de här journalisterna ställa frågor då till Reinfeldt, Borg eller Göran Persson och de andra, så ser de detta med den här europakten som någonting som säkert är väldigt bra och tror att det kan rädda Europa från massarbetslöshet och kriser. Problemet är att det där är ingen medicin för krisen. Det där är liksom ett symptom på sjukdomen, ska jag vilja påstå. Och det där är, ja, det är otroligt upprörande faktiskt att höra. Även om man inte blir glad och pratar om ekonomi kan man i alla fall bli upprörd, och det är värt någonting. Och där tycker jag nog att ekonomijournalistiken har varit jättedålig på att berätta om sådana sammanhang. Alltså, det är precis som att det är bortglömt att det som räddade svensk ekonomi på 90-talet var en fallande, allt svagare krona. Inte för att jag står och säger att det är jättebra alltid att en valuta faller i värde. Det har negativa effekter också. Det blir dyrare att köpa grejer utifrån och så vidare. Men det räddade oss från en total kollaps, kan man säga. Och ja. Och det där var ju också någonting som för mig var viktigt när man diskuterade euron. Att när euron infördes runt om i Europa så omöjliggjordes den här vägen ut ur kriserna. Alltså att valutan fick flyta för krisande länder. Och då menar jag alltså att euron både var och är ett högriskprojekt då. Men det är ännu mycket värre än så, därför att det är inte bara ett högriskprojekt i största allmänhet. För det är också så att det här högriskprojektet euron, det har sjösatts i Europa under en tid som präglas av en väldigt mycket mer turbulent och instabil finanskapitalism än vad vi har sett på väldigt, väldigt länge. Så att det är verkligen så att vi säger ibland att vi har ett kapitalistiskt system, men kapitalismen skiftar uppsyn genom årtiondena och ser ganska annorlunda ut från årtionde till årtionde. Om man tar perioden i västvärlden från 1945 till mitten av 70-talet så var det en ganska stabil period. Om man tittar i statistiken och ekonomiska historien där så ser man få exempel på bankkriser, valutakriser, finanskriser. Det är nästan tomt på sådana typer av kriser under den här långa perioden 1945 till slutet av 70-talet någonstans. Under den tiden fanns nästan inte det där, och det beror på massa olika saker. En sak var ju det att banksystemet var mer inbäddat i statliga regler som fick inte göra som de ville. Nackdelen var förstås att det var svårare att låna pengar för vanliga låntagare. Så här. Men hur som helst så alltså under den här kapitalismen i västvärlden, inklusive Sverige, från 45 till kanske mitten av 70-talet var ganska stabil av olika skäl. Och sen hände det någonting under framförallt från slutet av 70-talet och framåt. Och det som hände kan ju avläsas i förekomsten av bankkriser, valutakriser och alla möjliga den typen av kriser. Alltså sen ungefär 1970, kommer jag inte ihåg exakt, 75-76 så kan man göra en lista på över 100 ganska allvarliga såna här störningar i ekonomin. Vi har såna här Asienkrisen, Mexikokrisen, alla möjliga typer av kriser som har inträffat sen början av 80-talet eller slutet av 70-talet. Och de har kommit ganska tätt, och det vi såg 2008 var ovanligt styrka i. Liksom. Men det har förekommit tidigare kriser av lite likartad typ. Då. Man kan helt enkelt sammanfatta situationen med att kapitalismen idag som den ser ut är långt mer instabil än vad den var för bara 25-30 år sedan. Och då är det ju en ganska fantastisk sak att tänka på detta, att kombinationen av högriskprojektet euron som införs mitt i en sån här typ av väldigt instabil och turbulent kapitalism, då är ju risken för kollapser extra stor helt enkelt. Det hade till och med varit bättre att införa euron 1965 eller någonting.
Därför att då var det mer stabilt, både på banksidan och på, det fanns ingen sån här finansiell ekonomi av den storleken som vi har idag att tala om överhuvudtaget. Den typen av finansiell ekonomi har kommit sedan framförallt 80-talets början. Så när vi pratar om de här kriserna så ska man ju inte, man ska inte kalla det för Greklandskrisen eller skuldkrisen. Man ska kalla det för eurokrisen och den kapitalistiska krisen helt enkelt. Det är de rätta orden för detta. Därför att kallar man det för Greklandskrisen så har man helt missuppfattat vad som är huvudorsakerna till att vi har den här eländet just nu. Och kallar man det för bara en skuldkris i största allmänhet så har man också missuppfattat saken. USA har också, de har en gigantisk skuldkris egentligen som de löser lite grann under galgen allt eftersom. Men de har förmodligen inte samma eländiga framtidsutsikter därför att de har en egen riksbank som kan börja trycka pengar när de vill. Egentligen, de kan förmodligen lösa detta på ett annat sätt än vad man kan göra med eurosystemet. Och problemet nu det är också detta att den kris vi har, även eurokrisen, får så enorma globala konsekvenser. I måndags var det väl, eller om det var, jag kommer inte ihåg för dag idag, onsdag, det var väl i måndags, åkte ju Angela Merkel, Tysklands förbundskansler, åkte till Kina. I princip för att be om pengar kan man ju säga till de här, alltså stöd till de här europeiska krisstödfonderna. Och det är mycket som står på spel där därför att mycket av den här kinesiska tigerekonomin är beroende av hur det går för euroområdet helt enkelt. Förra gången krisen slog till då med finanskrisen 2008. Den hade förmodligen slutat i något mycket, mycket värre än vi kan föreställa oss om inte Kinas regering hade bestämt sig för att sjösätta det största stimulanspaketet i modern, eller någonsin i världshistorien. Jag kommer inte ihåg hur många miljarder igen, eller hur många miljarder de satsar på detta, men ett enormt stimulanspaket skickades in i den kinesiska ekonomin och gjorde att tillväxten hölls uppe. Och frågan är, som alla ställer sig nu, är om Kina vågar sig på denna sak en gång till. Därför att då kan man få problem. Om man kanske inte vågar satsa på det sättet igen. Va? Men det här är helt enkelt en stor, alltså eurokrisen får via den nya kapitalismen också så enorma globala konsekvenser. Och det där är ganska fascinerande. Jag gav ju här om året ut en bok som jag nu har lagt som stöd för en mikrofon här. Som handlar ganska mycket om finanskrisen. Och en ganska tragisk sak man kan säga om den finanskrisen, det är detta att de som var sämst på att förutse den, det var nog i stort sett planetens samlade kår av ekonomer. Det är verkligen fantastiskt att se hur lite man hade att säga om det där i förväg så att säga. Tvärtom var det ganska många av de ledande ekonomerna som hävdade att vi nu i världen har gått in i en mer stabil fas av kapitalismen där vi kan hantera alla svårigheter på, som det heter, makronivå och sådär. Och i den här boken så citerade jag, jag läste med stor vällust i känslan av vad var det jag sa, känslan så att säga, ett tal som Ben Bernanke, han som är chef för amerikanska riksbanken, Bernanke heter han, ni ser honom ofta i nyheterna singlar förbi, han är fortfarande chef där. Han är som forskare, ekonomisk forskare, var en expert på den stora 30-talsdepressionen då. Men han skrev då för bara några år innan finanskrisen bröt ut så skrev han så här, eller höll ett berömt tal som han höll som ofta citerades som handlade om att vi nu har gått in i världskapitalismen i det stora lugnet där vi inte längre behöver oroas för några djupare kriser. Han skrev så här, jag citerar en bit av talet här. Finansmarknadernas ökade djup och förfining, avregleringen av flera branscher, skiftet från industri till tjänster och ökad öppenhet för handel och internationella kapitalflöden är andra exempel på strukturella förändringar som kan ha ökat den makroekonomiska flexibiliteten och stabiliteten. Det är ju ganska tråkigt språk där kan man säga, men han menar helt enkelt på att vi har fått en finanskapitalism här som förmår hantera kriser. Så vi slipper att se i fortsättningen sådana djupa kriser. Bara några år senare exploderar världen i den här finanskrisen. Och det säger någonting om hur kortsiktiga många ekonomer kan vara när de ska bedöma vad som äger rum i samhället. Därför att om man tittar på den här finanskrisen 2008, den har en förhistoria. Om man tar bara den förhistorien så förstår man ju lite mer om varför den inträffar.
Och då är det helt enkelt så att runt om i västvärlden mellan ungefär 2003 till 2007-2008 så var det en ganska extrem högkonjunktur. Det blev en extrem högkonjunktur av många olika skäl. Man kan säga att det var en konstgjord högkonjunktur för att den framkallades väldigt mycket av att amerikanska riksbanken hade väldigt låga räntor som satte fart på alltihop. Samtidigt som kineserna stod för finansieringen av denna högkonjunktur genom att det gick bra i Kina. Man sparade mer i Kina och så kunde USA låna pengar därifrån helt enkelt. Det var det ena och sen tror jag förmodligen, men det är mer omdebatterat, förmodligen var det så att de här krigen som vi har sett passera de senaste 10 åren, alltså i Afghanistan och sen i Irak, innebar kraftiga stimulanser av ekonomin helt enkelt. Försvarsbudgeten ökade enormt i USA från 2001 och framåt efter terrorrådet där. Och det där handlar i slutändan om att det blev mer lönsamt för till exempel rustningsindustrin. De här 5 åren före finanskrisen bestod av en massa bubblor som helt enkelt blåses upp. Framförallt på den amerikanska bolånemarknaden som ni vet, som fick extra mycket näring också av tilltagande ojämlikhet. Därför att det är ganska mycket så att det är en rolig ekonom där som jag inte kommer på vad han heter nu som jag beskriver det där. Att vad är det som sätter igång den här konsumistiska livsfarliga kedjereaktionen i samhället? Jo, då menar på att George Bush sänkte skatterna för de allra översta inkomstskikten ganska kraftigt i början av 00-talet när han kom till makten där. Det där satte igång en ökad konsumtion hos de allra översta, de allra rikaste, alltså verkligen miljonärer och miljardärer som skaffade sig större hus, fler bilar, dyrare, allt möjligt. Mera så här statusjakten sattes igång där uppe ordentligt och detta fick till följd att de skikt som befinner sig precis under försökte hänga på den här statusjakten. Och så skikt efter skikt i amerikanska samhället kom att präglas, särskilt under 00-talet, av en sorts igångtriggad statusjakt helt enkelt. Konsumistisk statusjakt som gick som en, man kan tala om en konsumistisk kedjereaktion uppifrån och ner genom amerikanska samhället. Ända tills man kommer till botten där människor som knappt hade några inkomster ändå tog en massa dyra lån för att köpa hus helt enkelt. Och de här lånen slängdes på folk från banker som ville bli av med kapital som de hade. Och sen inträffade den här situationen att ekonomin blir sämre och folk inte kan betala lånen. Och då hade vi finanskrisen utlöst. Liksom. Och det där är en ganska, det är liksom den korta förhistoria som finns till 2008 års finanskris. En bra bok om ni vill läsa om den där finanskrisen som jag verkligen vill rekommendera. Det är ju, honom kunde bjuda hit en gång. Det är en ekonom som heter Stefan de Wilder, kanske någon här som känner till honom. Han har skrivit en väldigt bra bok som heter Världens springnota med undertiteln Finanskrisen och vägen framåt, som handlar just om hur den här olika excesserna inom finanssektorn orsakade en massa problem och sånt där. Men finanskrisen 2008 var det som föregick och utlöste eurokrisen helt enkelt. Och vad jag menar är att en turbulent, ostadig kapitalism i kombination med euron där helt enkelt gör situationen ganska besvärlig. Den här Stefan de Wilder, han är ju en ganska klassisk, vanlig ekonom egentligen. Det är bara att han är väldigt intresserad av sociala effekter av ekonomin. Så han skriver ju om den fattiga världen, han skriver om att det nu sker ett stort maktskifte på världsarenan där USA förlorar rollen som, sakta men säkert, rollen som kapitalismens supernation och kapitalismen flyttar så att säga österut till Kina och så vidare. Det beskriver han ganska bra, men han sysslar inte med någon direkt kapitalismkritik. Och det är det som jag tycker också behövs i den här, när man ska diskutera ekonomisk teori och sånt där. Hör ni vad jag säger? Eller går det fram? Ja, jag ska bara kolla så ni vaknar här. Jag har själv somnat för länge sedan. Det kan det kännas som. Men jag tycker detta är fascinerande, även om det är nog tråkigt med alltihop. Men det är fascinerande ändå. Jag tror att stora problemet i den ekonomiska debatten som vi har, så som den hörs ut från nyhetsprogram och tidningar och liknande, är detta att den alltid stannar vid dagsnoteringar. Den stannar vid, tycker jag, ganska ytliga analyser. För jag tror att det verkligen behövs
en mer djupgående kapitalismkritik helt enkelt. Vi måste försöka förstå vilken typ av kapitalism vi idag lever i faktiskt. Och där är det väl så att vänstern och arbetarrörelsen borde ha det som uppgift att tala om för folk vad det är för slags kapitalism vi har idag. För den ser inte riktigt likadan ut som tidigare. Jag tror att det, i många människors huvuden och medvetande så tror jag inte ens man riktigt skiljer mellan detta med marknad och kapitalism. Vilket faktiskt är två helt olika saker. Marknader har förmodligen funnits så länge människor har sysslat med någon typ av bytesverksamhet. Det har man gjort sedan evigheter tillbaka. Det är väldigt svårt att säga när man börjar med det. Men det var det första människor gjorde. De bytte en rostig skruv mot en spik. Eller vad låter det? Sången där. Varenda barn håller på med marknadsmässiga relationer kan man väl säga. På olika sätt. Och det har människan alltid gjort. Men kapitalism är någonting annat och där kan man ju säga att kapitalismen har en historia helt enkelt. Man kan, om man ska vara väldigt schematisk, en marxistisk schematisk syn på detta, så kan man säga att kapitalismen är ett system som är kanske 700 år gammalt, 700 år på nacken. Det är någonting som händer i norra Italien kan man säga under loppet av 11, 12 och 1300-talet. Det som händer är att det som nyss bara var utbyten på torg och liknande, man handlade och köpte och så vidare. Det som händer är att penningtransaktionerna lösgör sig från de här marknadstransaktionerna på torget så att säga och blir till bankverksamhet. Det är någonting som inträffar under loppet av 11, 12, 13. Jag tror ordet bank är italienska faktiskt. Jag kommer inte ihåg vad det betyder riktigt på rakar, men det betyder bänka. Ja, just det. Det hade att göra med att man växlade pengar vid någon bänk av något slag. Våra banker borde bli bänkar igen. Det vore mycket bättre. Det skulle kännas tryggare på något sätt. Det som händer är helt enkelt att penninghanteringen lyfts bort som en särskild verksamhet som är skild från varuproduktion och handel egentligen. Och det här är någonting som expanderar. Vi får se hur olika bankhus växer fram under, framförallt i norra Italien i början, där man börjar låna ut pengar kanske till Spaniens kung för att han ska driva något krig och så vidare. Alltså man får se det som verkligen är kapitalismen, det vill säga handhavandet av pengar. Handhavandet av, eller eftersträvan av kapitalackumulation, att få pengarna i sig att växa, kapitalet att växa. Som egentligen är något helt annat än viljan att se produktionen växa. Och då kan vi se då, man tittar, det finns en del fantastiska marxistiska historieskrivare, en som heter Giovanni Arrighi till exempel. Arrighi, en ekonomhistoriker som har skrivit historien om de långa förloppen, långa cykliska förloppen i kapitalismen från 1200-talet och framåt, där han ser hur centrum för denna kapitalism flyttas hela tiden. Den börjar i Norditalien, Genua, de här handelsstäderna med egen flotta och sådana saker. Efterhand så tar andra centra över. Det blir Holland efter ett tag, när Holland erövrar världen och så vidare. Sen flyttar det över till London under loppet av 1800-talet när industrialismens hjärta börjar pumpa och London blir världsmaktens centrum. Och sen får vi se efter andra världskriget hur den här expanderande kapitalismen får ett nytt centrum i New York helt enkelt. Man kan beskriva kapitalismens historia som en serie förflyttningar från ena staden till den andra, som utgör centrum i en allt större sfär av kapitalistiska transaktioner helt enkelt. Norditalien, småstäder från början, småstater, och sen Holland, Amsterdam som var centrum länge, och sen London, och sen New York. Och idag så är det väl helt klart så att tyngdpunkten är på väg att flytta över till stora metropoler i Asien helt enkelt. Det är dit som hela tyngdpunkten flyttar. Och den här Arrighi som är ett exempel då, det finns många marxistiska ekonomer som håller på med detta, de menar på att det finns liksom ett cykliskt förlopp i kapitalismens utveckling som börjar med att handel och produktion först expanderar och skapar massa vinster som sen kan sugas upp av ledande kapitalister. Sen når man en punkt där vinsterna i handeln och produktionen sjunker och då drar sig kapitalisterna tillbaka och blir mer egentligen bara intresserade av att hantera sitt kapital så att säga. Och så går det upp och ner i de cyklerna hela tiden. Och då menar den här Arrighi då exempelvis, de menar på att i början av 70-talet fram till mitten av 70-talet så har vi en situation i västvärlden
där det verkligen är produktionen av saker och ting som är det viktiga. Det är därifrån vinsterna kommer. Vi har en enorm massproduktion av bilar och en massa nya varor dyker upp som kan sätta igång och ge vinster på olika sätt. Sen händer någonting vid mitten av 70-talet eller åren där omkring. Det är att vinsterna börjar falla av olika skäl och det är inte längre lika lönsamt. Kapitalismen hamnar helt enkelt i en kris i början av 70-talet. Arbetslösheten ökar på sina håll och en massa trassel inträffar och så här. Och det där är situationen som inträffar vid slutet av ett sånt här cykliskt förlopp när produktionen inte längre ger de vinster man är intresserad av. Det som sen händer från de sista åren på 70-talet och sen från och med 80-talet allt snabbare är att den här produktionsfasen i kapitalismen avlöses av en finansiell fas. Där befinner vi oss nu. Det är fullkomligt osannolika astronomiska belopp som hanteras på de här internationella kapitalmarknaderna. Jag kan inte ens, varje gång jag ska skriva ner de där siffrorna, i den här Stefan de Vylder är ganska bra på att beskriva de enorma summor som dagligen för varje sekund, till och med av robotar, automatiskt förflyttas från ena platsen till den andra för att ge största möjliga avkastning. Vi lever idag i en finansiell fas av kapitalismen helt enkelt, har gjort det de senaste 25-30 åren. Och detta skapar en enorm instabilitet i våra samhällen. En liknande situation hade vi runt förra sekelskiftet. Där det också var väldigt mycket så att det var finansiella spekulationsvågor som drev genom ekonomierna och gjorde allting osäkert och piskade fram enorma siffror på arbetslöshet och sånt där. Och det här tror jag, nu finns det mycket som helst att säga om detta, men det här tror jag är någonting som är väldigt bra. Och om man är en samhällsintresserad person på vänsterkanten så tror jag man har stor nytta av att försöka förstå sig på de här långa förloppen i kapitalismen. För då förstår man också bättre varför kriserna blir som de blir när det gäller till exempel eurokrisen. Ingenting av de här kriserna handlar om personlig moral eller moral hos ett helt lands kollektiv av löntagare. Ingenting handlar om detta. Det handlar om olika faser i kapitalismen och det handlar om urusla idéer som euron till exempel. Helt klart. Och det där tror jag är ganska viktigt. Men då kan man, det här är liksom orsaker till, rubriken på mitt föredrag, det skulle ju vara, jag skriver ner det här någonstans, krisen, vad var det, orsaker och konsekvenser. Och nu har jag stått här och pratat snart en timme, har jag pratat för länge kanske? Ja, jag pratar på lite till när jag ändå är igång här. Det här är försök att beskriva orsakerna till att det ser ut som det gör och att det kan gå riktigt illa också. Kombinationen av ett eurosystem som har inbyggt i sig enorma spänningar kan gå illa, särskilt eftersom vi har en typ av kapitalism idag som är väldigt turbulent därför att den präglas snarare av ett intresse för finansiella spekulationer än ett intresse av produktion och välfärd och sådana saker. Och konsekvenserna av allt det ser ju varenda människa dag för dag här. Nu har ju Sverige klarat sig ganska bra för vi har stått utanför euron och alla möjliga orsaker. Men samtidigt är det så att vi har en situation i det här landet där vi faktiskt har vad vi för bara 20 år sedan skulle kalla för massarbetslöshet. Det är vad vi har i detta land just nu. Och det märkliga är ju att det har blivit en situation där vi har accepterat den här höga arbetslösheten. Jag vet inte hur det har gått till detta, men våra hjärnor har ställts om här. Och Reinfeldt eller Anders Borg kan stå i talarstolen i riksdagen och säga att det går bra för Sverige. Han kan göra det trots att vi har 7-8% arbetslöshet. I Europa har vi i genomsnitt nu över 10% arbetslöshet. Mot slutet av det här året kan det vara uppe i 11-12. Och frågan är, det är ingen som vet här, men vi vet ju detta att när arbetslösheten blir riktigt, riktigt hög, då öppnar sig ju risken för avgrunder alltså. Och där är ju 30-talet den stora pedagogiska bakgrunden helt enkelt. Hitler hade aldrig kommit till makten om inte arbetslösheten i Tyskland 1932 hade legat på 40%. I ett samhälle där arbetslösheten ligger på 40%, då har man problem. Alltså, den ligger inte på 40% nu här, den ligger kanske på 8%. Men om den ligger på 15%, 20%, det kan mycket väl vara att vi står där snart. Och vi vet att ungdomsarbetslösheten är skyhög i flera olika länder då. Och kan bli värre. Och det där är ju den värsta omedelbara effekten av den här krisen. Att vi glömmer bort, eller vi, sådana som mig ska vi inte glömma bort det. Men politikerna har på något sätt struntat i och gett upp kampen för jobben, alltså för sysselsättning.
Och det där, ja, det är fullkomligt livsfarligt när man tänker på det. Det är en konsekvens. En annan konsekvens av krisen är ju helt enkelt att en massa brännande allvarliga frågor blir mörklagda. Och det gäller ju framförallt miljö- och klimatkrisen. Vi hade ett FNs klimatmöte, toppmöte i Durban här förra, jag kommer inte ihåg när det var oktober och november, jag minns inte förra året. Där man skulle diskutera koldioxidutsläppen och så vidare. Det var ju nästan ingen rapportering om det. De kom inte fram till särskilt mycket. Det var ingen större press på dem. Varför? Jo, därför att de viktiga ledande politikerna satt inbegripna i krismöten kring ekonomin. Då, både i USA och i Europa vid det tillfället. Så att klimatfrågorna har ju sedan 2008 blivit nästan utsuddade från den offentliga arenan. Ni minns kanske hur det var åren 2006 och 2007. Då var ju klimatfrågan uppe som en av de viktiga frågorna. På varenda löpsedel kunde det ett tag stå om klimatfrågan. Så kan också du koldioxidbanta, var en rubrik på löpsedel på Expressen till och med. Man blandar ihop sin bantningsjournalistik med klimatfrågan där. Det är ganska skickligt i för sig. De frågorna har suddat ut från arenan kan man säga. Så de är inte närvarande längre. I förra valrörelsen förekom nästan ingenting om miljö och klimat. Och det är en viktig effekt av den här ekonomiska krisen helt enkelt. Och ja, det där, jag skulle kunna prata länge om det där, men jag skulle vilja säga bara något kort om vad man ska göra åt allt det här. Bara sista minuterna här när jag pratar på här. Ja, det idealet vore förstås att man kunde sakta men säkert montera ned euron för det första. För man kommer ur den här situationen. Därför att även om krisen nu kommer att lösas för Grekland på ett eller annat sätt, så kommer den här situationen att riskera att uppstå gång på gång. Därför att det finns inbyggt så starka spänningar i detta med idén om gemensam valuta. Så att idealet vore att man kunde montera ner den idén. Euron är, som jag ser det, inte värd att rädda helt enkelt. Den ställer till mycket mer problem än de små fördelar som den har. Alltså. Så att man skulle önska att den i ordnade former kunde nedmonteras. Risken är att det blir en kollaps istället. Och då vet ju inte vad som händer. Det är det ena. Sen det andra, om man ska, alltså det slags samhälle som jag drömmer om, det är helt enkelt ett samhälle som man kan kalla, skulle kunna kalla för ett jämviktssamhälle. Ett samhälle där vi släpper idén om att en evig skyhög tillväxt är målet för våra ansträngningar. Och istället vi säger detta att det viktiga i samhället, låt oss säga att tillväxten är 0,1% år efter år, men inte mer. Samtidigt som vissa delar i ekonomin tillåts växa, det kan vara sånt som rör sjukvård och allt möjligt annat som är viktigt, medan andra delar helt enkelt präglas av nerväxt. Det är ett väldigt bra ord det där, ordet nerväxt. Att vi vågar skapa ett sådant samhälle som helt enkelt säger detta, att vi behöver inte den här extrema tillväxten år efter år. Vi behöver inte den situation som var i de här åren 2003-2008 där man på konstgjord väg pumpade upp hög tillväxt som sen slutade i kollaps. Man kan säga att delvis att den här finanskrisen är ett uttryck för en typ av tillväxtfanatism som till slut mynnar ut i sin egen motsats, det vill säga minustillväxt då. Så idén som jag verkligen skulle önska man kunde formulera från olika politiska partier, det är ett samhälle som befinner sig mer i ett jämviktstillstånd alltså, där man släpper de här idéerna om ständig tillväxt. Sådana idéer var ju, jag skriver om den här boken som jag nämnde för som jag gav ut för några år sedan om finanskrisen. Sådana idéer var ju lite grann på tapeten då förra gången kapitalismen var riktigt i kris, då början av 70-talet. Jag kan ju avsluta med att läsa upp ett kort stycke ur en bok som kom ut 1972 var det väl, som heter Tillväxtens gränser. Ett antal forskare på MIT i USA som hade försökt räkna på olika scenarier när det gäller befolkningsökning, när det gäller tillgång till vissa mineraler, olja och så vidare, så kom fram till att med nuvarande tillväxt i samhällena så kommer vi att gå mot en krasch planetärt för våra ekologiska system inom 50 års tid. Och istället för detta så förordar de då just en annan utopi kan man säga. Och det var ordet jämviktssamhälle de hade som kodord där. Och de skrev så här på stället, och det kan vi ha som, kan jag ha som avslutning på det jag säger här. Vi har allt som är fysiskt nödvändigt för att skapa en helt ny form av mänskligt samhälle. Ett som skulle byggas för att vara i generationer. De två beståndsdelar som saknas är ett realistiskt långsiktigt mål
som kan leda människosläktet till detta jämviktssamhälle och den mänskliga viljan att nå detta mål. Om vi saknar ett sådant mål och om vi inte förutsätter oss att nå det, kommer kortsiktiga överväganden att generera den exponentiella tillväxt som driver världssystemet till jordens gränser och slutligt sammanbrott. Med det målet och den förutsatsen skulle vårt släkte nu vara berett att börja en kontrollerad övergång från tillväxt till jämvikt över hela jorden. Tackar! Jag skulle ju prata 45 minuter, men jag tror jag pratar längre än så. Så att, jag hade inte mycket råd. Det var ingen som stoppade mig. Så att, Och det var ingen som gick ut heller? Nej, eller? Hade koll här. Ja, jag antar att det sitter folk här nu med en massa frågor att ställa. Som Göran kanske kan svara på eller komma med sin syn på. Säger ni, de som vill börja? Jo, Jan, du är den enda ekonomiska föreläsare jag har hört någonsin, tror jag, som inte har en enda gång nämnt oljekrisen. Ja, ja. Och då undrar jag, anser du att oljekrisen var en bluff? Eller varför har du helt enkelt inte sagt något ord om den? Ja, det finns många skäl. Alltså, det är många saker vi skulle kunna nämna här som jag inte har nämnt. Men visst var det så att i början av oljekrisen kom ju att användas ganska mycket av olika regeringar för att tillåta högre arbetslöshet. Man kunde skylla på oljekrisen. Du tänker på den som var i början av 70-talet, eller tänker på den som är nu? Nej, jag tänker på den som var... Ja, precis. Och där var det, alltså, det är olika... I viss mening var det en oljekris därför att OPEC-länderna var beredda att ta ut lite... satte press på västländerna helt enkelt. Och det ledde till ökade energipriser och det ledde också till sämre tillväxt. Så att det var ju en oljekris, det kan man ju säga. Samtidigt som den användes som ursäkt från en massa regeringar, eller rad olika regeringar, för att släppa idén om full sysselsättning faktiskt. Så att visst, ja, det är en hel, alltså, det där kan man nog hålla på, forskare håller på hela sina liv med detta. Så jag är verkligen ingen expert på oljekrisen. Men sen finns det ju en annan oljekris som har att göra både med klimatfrågan och med priserna på energi. Men det är ungefär vad jag kan säga om den. Är du specialintresserad av oljekrisen? Ja, okej. Okay, ja. Men jag tycker historiskt sett så är inte den som var då oljekrisen, det är inte någon avgörande sak alltså för att förstå, tycker jag, utvecklingen. Den fick sin roll på 70-talet, men det var inte den som styrde utvecklingen totalt, det tror jag inte. Ja, hej. Jag heter Abbas Sarimpor och... I yrke jobbar jag just med energifrågor, och när du ställde den frågan, om man accepterar kapitalistiska spelregler, då var det en oljekris en kris. Men gör man inte det, då är det inte det, utan tvärtom. Jag kan ta bara den här exempel att när jag lämnade Chalmers 86, vi var två, han gick och kompisen gick och forskade med solenergi. 22 år senare träffade jag honom på en konferens. Han säger till mig, Abbas, de senaste 22 åren, de första 20 åren, hände ingenting med min forskning. Men de senaste 2 åren har hänt desto mer. Det finns bara en enda orsak. Och det var för att oljan de första 20 åren kostade bara 10 dollar per fat. Och senaste 2 åren kostar över 100 dollar per fat. Så jag skulle önska att energikostnaderna var ännu mer. Mm. Då hade vi fått en bättre ordning i alla fall när det gäller till det du var inne på. Mm. Men när jag har mikrofonen, jag skulle bara ställa frågan att en fantastisk tal, men jag skulle önska, alltså det som var en gång i tiden i politiska arenan, så hade vi ju en planekonomi för staterna. Mm. Jag lägger ingen värde om det var bra eller dålig. Sen hade vi kapitalismen. Mm. Sen hade socialdemokratin tredje vägen. Mm. Då undrar jag, var tog den vägen? Ja, är det någon som har sett den så kan. Och nu måste jag avslöja, jag själv är socialdemokrat. Ja, okej. Okay. Ja, nej, men man får ha mikroskop för att upptäcka det ännu mer.
Nej, men så är det. Alltså, jag brukar faktiskt själv plädera för begreppet demokratisk planhushållning. För det tycker jag skulle vara en viktig sak. För då betyder det att man skiljer ut det från den kommandoekonomi som man hade i gamla Sovjetunionen som inte fungerade. Det var ju helt enkelt av massa olika skäl som fungerade inte. Det kom uppifrån helt enkelt. Men begreppet demokratisk planhushållning är ingen dum idé. Så därför att de flesta människor har nog spontant inte så mycket att invända mot att vi planerar samhälleligt politiskt för vilka behov som finns i samhället och hur vi ska lösa dem där. Och det där är ju egentligen huvudproblemet. Alltså hur mycket planering i förhållande till hur mycket fri marknad. Och där är det ju så att de senaste 20-30 åren så har ju marknaden släppts fri på allt för många områden. Det senaste nu, det är ju när välfärden har invaderats av vinstintressen. Och det beror ju helt enkelt på att de här riskkapitalisterna hittar inte riktigt lönsamma objekt längre i den vanliga, bland de vanliga produkterna så att säga. Och då ger man sig på att exploatera något som är lätt att exploatera, nämligen skattebasen, för där kan man plocka ut mycket pengar som helst. Det är verkligen ett sätt att uppfostra dåliga entreprenörer genom att öppna upp offentlig sektor som man har gjort, va? Men helt klart är det ju så att den stora striden är ju den hur mycket styrning av marknaden vi ska ha. Alltså, jag tror ju att marknadsmekanismen, marknadsprincipen är väldigt bra för samhället om den tillåts verka på de områden där den kan göra nytta. Därför att den är, man kan beskriva som ett system av information. Alltså när det finns marknad så i många fall så är det helt enkelt så att det är ett sätt att snabbt sprida information om vad konsumenter och vanligt folk vill ha. Det fanns inte i kommandoekonomin och det var ett skäl till att det inte fungerade. Problemet är att när den här marknadsmekanismen släpps fri på allt för många områden helt enkelt. Och där är det ju verkligen så att länge stod ju Socialdemokraterna då för någon typ av tredje väg där så att säga, och den bestod väldigt mycket i det. Den bestod i två saker, alltså dels att man byggde upp en stor offentlig sektor som var fri från vinstmotivet, för det var vad det handlade om, och det var en enormt stabiliserande sak i ett samhälle. Man byggde upp ett stort bostadsbestånd där som handlade om hyresrätter istället för att man äger sina egna hus hela tiden. Det är också en fantastiskt stabiliserande sak i en ekonomi. Ett skäl till att den amerikanska ekonomin klappar ihop, det är ju detta att det, jag vet inte hur stor andel hyresrätter man har i den amerikanska ekonomin, men det finns ju nästan inte. Det är bara dåliga slumbostäder praktiskt taget som har hyresrätter. Ett sätt att stabilisera våra samhällen är att bygga fler hyresrätter och låta detta utgöra merparten av vårt boende. Det vill säga man planerar det helt enkelt. Så att, och där, men på alla de här områdena så har ju framförallt socialdemokratin men även vänstern överlag backat. Och man har varit rädd för att säga ut sådana saker som att vi faktiskt behöver planera ekonomin mer. Och där är det dags verkligen att säga detta att om vi ska fixa en massa saker, om vi ska få mer stabila samhällen, om vi ska kunna tillfredsställa behov där de finns i olika sammanhang, så måste vi planera mer. Och det som, om man översätter det i konkret politik, så handlar det om massiva offentliga investeringar. Alltså det som idag skulle behöva göras, om man tar hela Europa som ett krisområde, alltså om man finge drömma, så idealet här vore ju att det sattes igång en gigantisk investeringsplan där man investerade i framförallt transporter och gröna sektorer och offentlig sektor. Och såg till att man bygger bort bilismen så mycket som möjligt, man bygger ut järnvägsnät och all kollektivtrafik och alla sådana saker. Man bygger om bostäder så att de funkar klimatneutralt mer och så vidare. Det kan skapa jobb. Och det sätter igång också en god, alltså tillväxt som är helt okej klimatmässigt. Jag tror att man tittar tillbaka på sina kriser. Den förra riktigt stora krisen, det var ju den i början av 30-talet då, med depressionen. När Tyskland och även USA brakade ner till, det var hjärtstillstånd i ekonomin. Sen får vi då ofta höra att i USA så kom president Roosevelt med en New Deal och satte igång delar så att det blev bättre. Man fick igång jobb och så vidare. Men problemet där när man gör jämförelse med 30-talet, det är ju detta att den ekonomiska krisen, depressionen då, den löstes inte förrän andra världskriget drog igång. Alltså det krävdes hela den enorma expansion av industri och allt möjligt som andra världskriget satte igång för att lösa den ekonomiska krisen. I USA till exempel, arbetslösheten 1937 och 38 var uppe på samma höga nivåer som den var 1933.
Det skulle dröja tills USA klev in i kriget och man började anställa till slut även kvinnor för att jobba i rustnings... Alltså alla kom ut på arbetsmarknaden. Då vände ekonomin. Och det där är ju en ganska fasansfullt perspektiv om det faktiskt är så att när kapitalismen krisar på riktigt stort allvar, vad kan då lösa problemen? Ja, det skräckscenariet är ju att det krävs ett andra världskrig för att lösa problem. Hitler gjorde också på sist sätt genom att bygga, rusta upp och bygga motorvägar och alla möjliga saker. Men det är ju sånt får inte ske helt enkelt, utan den andra lösningen då, det är helt enkelt massiva offentliga investeringar. Jag tror att det är detta som är lösningen. Det kräver också då att vi vågar säga detta, att skatterna kan inte fortsätta att sänkas, de borde snarare höjas sakta men säkert. Sådana enkla insikter tror jag många har då egentligen. Men nu har vi ju kommit i en situation där folk nästan mutats till att rösta på borgerligheten. Man får 100 spänn, 200 spänn i skattesänkningar. Och vad vi gör då, det är att vi egentligen skjuter upp alla de här enorma behoven vi har av investeringar. De senaste 5 åren, alla de här jobbskattadragen, jag vet inte hur mycket, många miljarder är uppe nu egentligen, men det är uppåt, ja, det är fruktansvärt mycket pengar. Hade de satts in i investeringar i den gröna sektorn eller för att ställa om industrin eller bostäder och så vidare, så hade vi kunnat... Vi hade haft lägre arbetslöshet exempelvis och vi hade rustat oss bättre för framtiden. Så att det där är lösningen, mer planering och mer offentliga investeringar. Det tror jag faktiskt är kort svar på en jättelång fråga. Ja. Jag heter Dubrauk och jag tänkte höra, vad säger du till de som menar att det behövs någon stark euro och en stark europeisk valuta för att, som motbalans mot dollarn och yen och kanske senare i framtiden kinesisk valuta? Är det någonting, behövs inte en stark valuta helt enkelt för att hävda Europa mot de andra? Ja, precis. Ja, faktum är att det är precis motsatsen vi ser. På grund av euron så har Europa blivit svagare. Det är detta vi ser. Alltså. Det är så att Europa nu står på randen till en kollaps på grund av eurosystemet. Amerikanerna är ju livrädda för att vi ska få en riktigt djup kris i Europa på grund av euron. Därför att det skulle gå ut också över dem. Kineserna är livrädda för detta också. Klart, vi får makt genom att vi skrämmer vettet ur övriga världen med hur illa det kan gå. Det är väl ungefär så då. Men jag tror ju att en bättre utveckling är ju detta att låta Europaunionen vara ett mellanstatligt projekt där man samarbetar kring miljöfrågor och kring massa sådana frågor. Och sen låter valuta, räntor och sånt ligga kvar, och skatteuppbörd och liknande, ligga kvar på nationell nivå där det fungerar. Det är i så fall ett bättre sätt att göra de europeiska ekonomierna sammantaget starkare. Det vi har fått nu, det är egentligen en svagare eurozon på grund av euron. I gengäld så har vi då fått ett mycket starkare Tyskland. Och det är ju ingen poäng med det. Alltså, därför att det är trots allt, det är 80-90 miljoner i Tyskland och det är bara en fjärdedel av Europas befolkning. Så att alla de här som har resonerat så där att vi bör ha en stark euro för att utmana dollarn och kineserna och så vidare, det är helt enkelt feltänkt till och med, va? Utifrån deras egna premisser. Europa har försvagats av euron. Jag kan inte se det på annat sätt faktiskt. En applåd för detta svar tycker jag själv. Ja. Du pratade lite om nerväxt. Någonting som jag tänker ganska ofta på, framförallt med tanke på den överkonsumtion som finns i dagens samhälle. Mm. Och då undrar jag om du vet något samhälle som fungerar, som inte har som mål maximal tillväxt. Och i så fall, vad kan vi lära oss av detta samhälle här i Sverige? Ja, det var en bra fråga. Jag tror att det är dags. Alla länder som har klivit ut i... Ja, det skulle vara Nordkorea då möjligtvis. Tyvärr, det där är nerväxt med allt som man kan tänka sig. Även bra saker, så att säga. Men nej, jag tror inte det finns något, så att säga, modernt land, vare sig det är ett rikt västland eller något av de här länderna som är på väg upp, alltså Brasilien, någonting som har något annat mål än det här målet som har slagits fast. Maximal tillväxt i princip. Alltså, det är verkligen, det lustiga med det här tillväxtbegreppet är det att det var först på 30-talet som det där blev centralt i den ekonomiska debatten egentligen. Man talar inte så mycket om tillväxten som är viktigt. Faktum är att man tittar på det historiskt så visar det sig att det här med att ha så hög tillväxt som möjligt i samhället, det var någonting som blev en tankefigur i västvärlden under 50-talet när man skulle slåss mot sovjetekonomierna, så att säga. Alltså för en sorts kapprustning så kom tillväxtbegreppet att bli centralt. Men som det är idag så får man nog i så fall gå tillbaka till samhällen, inte ens i tredje världen utan fjärde världen i så fall. Alltså samhällen som
uttaget kanske inte ens har klivit in i den agrara ekonomin utan eller något sånt. Så, nej, jag blir alldeles förstummad när du ställer den här frågan. Det var en bra fråga, för att det finns, jag tror att alla länder är indragna i den här karusellen, alltså, det är mer eller mindre. Och du hör ingen ledande, jag kan inte komma på någon här på rak arm, överhuvudtaget, alltså någon ledande politiker alltså, som sitter i regeringar som skulle ens våga tala om att behovet av att minska tillväxten, det finns inte alltså, på kartan, helt klart. Tyvärr, det skulle vara... Jag skulle vilja göra en liten kommentar på den här frågan, och det är att problemet är inte med själva tillväxten utan hur vi definierar tillväxten. Det kan man och tillväxten ja. Är, som precis du läste och avslutade ditt tal av de här forskarna på 1972, att den är på kostnad av att vi kommer till randen av en katastrof där resurserna kommer inte räcka till för att vi producerar alla de varor och produkter som vi människorna eftersträvar eller kapitalismen försöker packa på oss. Eller det tillväxten av att vi kan till exempel skapa mera service och ge varandra mera av den varan som är hållbar. Då är det inte tillväxten av ondo. Tillväxt blir av ondo om den bekostnad av våra resurser där det är ändliga. Ja, det där är ju riktigt. Alltså, det problemet har ju bara varit detta att man har ofta hävdat då att man skulle kunna tänka sig så att säga, ja, tillväxt utan klimatpåverkan, tillväxt utan miljöpåverkan, immateriell tillväxt. Och i Sverige så har ju ofta svenska statsministrar från Reinfeldt bort till Göran Persson skrutit med att vi är på väg in. Så vi har minskat vår koldioxidutsläpp och vi har fått en tillväxt som inte är lika materiell längre. Problemet är bara att vi exporterar våra koldioxidutsläpp till Kina eller Indien. När vi, varje gång vi köper en platt-tv eller någonting så tror vi då att vi inte, eller det räknas inte in i statistiken. Nu finns ju, Naturvårdsverket har ju numera statistik som visar på att om man räknar in de koldioxidutsläpp som vi så att säga, har exporterat ut till utlandet, så har vi egentligen ökat vårt ekologiska fotavtryck under lång tid. Alltså. Men grundfrågan du har där, det är ju helt riktigt. Alltså, om man kan få en situation där man definierar tillväxt på ett mycket vettigare sätt. Alltså den växt av ekonomin som inte belastar våra naturresurser. Då kan ju ekonomin, eller då kan ju våra samhällen växa mycket som helst. Det är helt klart att det är så. Alltså. Problemet är bara att så ser det inte ut någonstans. Alltså, utan det är produktionen av varor och tjänster. Och även då när det gäller tjänster så är de också ganska klimatbelastande på många sätt. Va? Jag menar, om du tar hela resebranschen, det räknar man som en tjänstesektor. Den leder till enorma utsläpp av till exempel koldioxid via flygverksamhet och sådana saker. Så att, men det här kan man ju strida om alltså. Och säga så här att vi kan ha hur mycket tillväxt som helst, bara det inte är miljöbelastande. Problemet är bara att nästan all tillväxt i slutändan faktiskt är miljöbelastande. Så att vi kan komma till en situation där vi faktiskt bör sänka den genomsnittliga levnadsstandarden i västvärlden. Om du tänker en situation där stora delar av Afrika, Latinamerika, det går ju bra nu, ganska bra i Latinamerika. Afrika har också på take-off där liksom. Och Asien, för att inte tala om Asien där i princip mänskligheten bor numera, för den största delen av, om de ska nå upp till samma typ av levnadsstandard som vi har här och som vi definierar den här, då behöver vi alltså ett stort antal jordklot extra för att fixa detta. Och det där är ju, man blir helt förstummad när man tänker på det. Vårt ekologiska fotavtryck i världen är för stort. Men gärna för mig, alltså, om tillväxt betyder mer, alltså bättre barnomsorg och bättre böcker, bättre romaner, bättre nationalekonomer, vad som helst, så är det ju helt okej. Ja, jag vill tala lite om det som ligger under det som vi kan läsa i tidningar och höra på nyheter. Och det är nationernas karaktär. Nationer i Europa bildade EU. Så beslöt man att införa en EMU-valuta. Och då, som alla vet, och då
var det en del länder som anslöt sig till detta, medan flera länder inte ville gå med i EMU. Mm. Det naturliga hade varit då att säga att vill ni inte vara med i EMU så ska ni inte heller vara med i EU. Det är konsekvent. Men även om man är med i EU så kan man tydligen vara med i EMU. Och då blir det halvhjärtat. Det blir dåligt både för den som inte är med och för den som är med. Det blir problem av detta. Mm. Och det löses bara genom att antingen alla eller ingen. Ja, det där håller jag inte med om. Alltså, därför att det vore ja, jag har en fråga till. Okay. Eller en sak till. Sorry. Det här med att arbetslösheten, det har inget med EU att göra. För det beror på att arbetstillfällen har flyttats till andra länder. Indien och Kina framförallt. Och det är en strukturförändring. Och det är ingen som kan göra något åt den. Ingen politiker har kunnat göra någonting åt någon strukturförändring i historien. Och det kan man inte göra nu heller. Så det är att politiker pratar om arbetslöshet, det är slöseri med energi. Mm. Det bara är så. Och det kommer att bli så. Mm. Ja, det var ännu dystrare än vad jag... du vann den striden i alla fall. Jag tycker du har fel i princip allt du säger där faktiskt. För det första är det nog så att om alla skulle ha gått med i euron så hade det varit ännu värre. Jag menar att det är så. Det är åtminstone något att glädja sig åt att England och Sverige och även Danmark i hög grad har stått utanför eurosamarbetet. Hade alla varit inblandade så hade det blivit ännu värre detta. Ja, därför att då hade vi suttit ännu mer fast, ännu fler länder hade suttit fast i system som har så starka inbyggda spänningar att det oundvikligen leder till återkommande kriser. Det är, tack och lov är det så att delar av Europa i alla fall står utanför detta och kan utgöra ett föredöme på det sättet. Så det kan jag inte se poängen med hur du resonerar där. Absolut inte på något sätt då. Sen den här andra frågan. Du ser det som att nästan något naturbundet här, att det är vissa strukturförändringar som leder till arbetslöshet och så vidare. Och grundanalysen där är helt riktig. Vi har en annan ekonomi nu än vi har för 50 år sedan. Fram till 68 så ökade antalet industrisysselsatta hela tiden. Efter 68 så har det hela tiden minskat till exempel. Samtidigt är det så att det är fler människor som är i arbete idag än vad det var till exempel på 50-talet. Det är fler människor i arbete idag än vad det var på mitten av 70-talet. Fortfarande är det så. Fler människor i arbete. Det är för att kvinnor har kommit ut på arbetsmarknaden och alla möjliga sådana saker. Så jag tror att du har helt fel där. Jag tror att våra samhällen har möjligheter, om man väljer den vägen, att faktiskt återskapa full sysselsättning. Det kommer inte att se ut som det gjorde i Sverige 1967 eller 52 eller någonting, när framförallt industrin var den viktigaste motorn för sysselsättning. För det är den inte längre. Den tiden är förbi. Det som hände under loppet av 60- och 70-talet var ju att mängden arbetande människor ökade dramatiskt, framförallt därför att offentliga sektorn byggdes ut. Det är helt klart att det var en avgörande orsak. Och det där är ju situationen även idag. Alltså. Sen början av 90-talet så är det ju, nu kommer jag inte ihåg siffrorna här, men man skulle kunna, jag minns inte, jag vågar inte säga om det är rätt siffra, men förmodligen är det uppåt 100 000 färre som idag jobbar i offentlig sektor jämfört med för 20-25 år sedan. Därför att man har sparat in på en massa olika saker. Och där är det helt enkelt så att vi kan i detta samhälle välja att till exempel vi kan välja, ska vi låta den privata tjänstesektorn växa med rutavdrag eller något sådär. Det är ju den vägen som regeringen gärna väljer här. Eller kan välja den andra vägen att låta den offentliga sektorn växa. Den kan inte stå för alla nya jobb, men den kan stå för en mycket stor andel av nya tänkbara jobb. Och där behövs också en massa mer anställda. Det behövs i skolan, behövs i vården, behövs i omsorgen. Och på massa andra områden. Och det tror jag är fullt möjligt därför att det skapar ett samhälleligt mervärde även den offentliga sektorn och underlättar för en massa typer av företag och liknande saker. Så att jag tycker att du har byggt in dig i en väldigt privat och uppgiven pessimism där som jag råder dig att kliva ur faktiskt. För, jag menar, det är inte bra att vara så pessimist. Nu kan man vara pessimistisk, men det där tror jag har tänkt fel där helt enkelt. Hallå? Ursäkta. Vi följer en talarlista här, så det blir ingen debatt på det sättet, utan vi tar nästa frågeställare.
Det är kris med vattnet också. Ja, där har vi. Ja. Hallå. Jag frågat precis det som händer just i Latinamerika, Brasil, den lilla Uruguay, Argentina, inklusive Paraguay, den Bolivia, som kunde gå ut jättestor kris. De kunde betala sina skulder, framförallt med valutafonden. Och de har ganska låg arbetslöshet just nu. Det kanske det kommer vara en modell för landet, till exempel Grekland, Irland, Portugal, kanske Spanien och Italien för att komma ur krisen. Nej, men det där är, alltså, det är fascinerande med Latinamerika. Hela, alltså, det är en, flera länder, alltså, om man tar Brasilien, det är ju ett av de länder som gör raket. Det går framåt väldigt snabbt där, får man lov att säga, och flera andra länder också. Och du har fallet Argentina där man var inne i en djup jättekris för inte så länge sedan. Och sen valde en annan väg, jag kan inte den historien, det är säkert de som kan det här mycket bättre. Och där man idag står på en ganska, det går ganska bra helt enkelt. Skillnaden är ju den då att i de länderna, man har egen valuta, man har egen riksbank och så vidare. Det har man inte i de här fallen i Europa. För där är man nu i flera fall, eller de här 17 euroländerna är inlåsta i ett system som försvårar eller gör det omöjligt att ta den väg som till exempel Argentina tog. Och det här är ju ett jätteproblem, alltså, att man får hoppas att alltså ekonomiskt samarbete mellan länder är ofta väldigt bra. Det är ju helt klart. Det är ingen tvekan om det, handel och samarbete och allt möjligt. Men när man börjar införa gemensam valuta och liknande saker, då får man problem. Och det där har man ju sluppit än så länge i Latinamerika. Och det har gjort det lättare för dem att hantera kriser. Helt klart är det så. Så att, problemet du har här, alltså om man finge drömma, så skulle det ju naturligtvis vara så att Grekland fick chansen att lämna euron. De går i bankrutt och så står de med jättelika skulder, men då får EU betala dem då. Och sen får de börja om en egen valuta. Då skulle de kunna få det hela att funka inom en 10-15 år eller någonting. Det skulle kunna gå ganska bra. Så som det har gått i Argentina, där man till exempel helt struntade i IMF och sådana institutioner och gick sin egen väg. Problemet är att i de här europeiska länderna kan man ju inte göra det. Och det här är ett elände, menar jag. Vad sa du? Varför kan ni inte ge det? Ja, i och för sig. Alltså, men det skulle ju i så fall betraktas som ett avtalsbrott här. Alltså, det skulle, om vi kan ju föreslå en revolutionär väg helt enkelt. Det kan man ju alltid göra. Och det vore ju ganska roligt om Grekland med berått mod. Men då är det ju så att om Grekland idag skulle ta klivet ut ur eurosystemet, så skulle man stå där med enorma skulder som räknas i euro. Och då har man alltså en snara om halsen som är fruktansvärd, för då har man en drachmer som inte är värd någonting. Och enda lösningen då, det är ju att ändå att man måste vädja förmodligen till de andra euroländerna att betala den skulden. Och det är inte säkert de gör det. Så att det är ju ett jäkla moment 22 de har hamnat i helt enkelt. Och det är ett problem som skiljer sig väldigt mycket från Latinamerika. Men leve Latinamerika, ljuset kommer från Latinamerika. Vi har många som vill fråga och diskutera. Jag tänker att jag väljer de som inte har pratat någonting förut, så jag avvaktar lite där. Hej, tack så mycket för en jättespännande föreläsning. Jag läste din senaste inlägg på debattsidan på DN, ja. där du specifikt appellerar till Löfven. Till? Till Stefan Löfven. Ja, precis. Ja. Har han hört av sig? jag har inte kollat mobilen, men det är möjligt att han har ringt när vi har stått här. Jag vet inte. Vad förväntar du dig? Om han skulle svara, vad skulle du förvänta dig? Ja, alltså, vad vi skrev i den där DN-debattartikeln häromdagen, det var en miljödebattör som heter Stefan Edman, det är säkert någon som har hört, han är ju väldigt bra, alltså, ja, en massa idéer, så här. Skriver fantastiska böcker och så. Vad vi skrev var helt enkelt att som det är nu, så det är ganska, Vänsterpartiet har fått en partiordförande som lyckas tala om de röda frågorna och de gröna frågorna samtidigt, och han gör det jäkligt bra, alltså. Jag gillar Jonas Sjöstedt verkligen, och Miljöpartiet har också den här gröna agendan, medan däremot Socialdemokratiska partiet släpar efter fullständigt på den här punkten, så det är helt otroligt. Och det gör man trots att man under till och med Göran Perssons ledning då 1996 faktiskt lyckades kläcka ur sig en ganska bra politisk formel, nämligen när han lanserade begreppet det gröna folkhemmet.
Och det där var ganska smart alltså, på olika sätt. Tyvärr så blev det inte så mycket av det som man skulle kunna hoppas. Men jag tror att det är nödvändigt om just... Jag hoppas att han ringer här, Stefan Löfven, ikväll här och så. Men det är klart att... jag är lite orolig där. Alltså att, dels för att han är kärnkraftsvän och så här, allt möjligt. Att han kanske inte är så intresserad av de där frågorna. Men då gör han ett misstag. Alltså, för jag tror ju att... om ett levande parti, om ett parti vill vara levande, så måste det ha en idé om de här klimat- och miljöfrågor. Och den stora idén för Socialdemokraterna, och det gäller även Vänsterpartiet, är ju att se att förutsättningen för ett grönt samhälle är också att vi skapar social jämlikhet i samhället. Det är liksom det som är formen där. Och den är så självklar på många sätt. Därför att i ett jämlikt samhälle, där minskar statusjakten, där minskar den här överkonsumtionen av det slaget som bygger på att folk jagar status. Vi kan använda sakta men säkert stigande skatteuttag för att finansiera gröna satsningar, vare sig det gäller restaurering av våtmarker eller bygga om hus så de inte drar lika mycket energi och så vidare. Det vill säga offentliga investeringar. Om man står för framtiden och moderna frågor, då är det de sakerna man måste hålla på med. Och jag hoppas att Stefan Löfven, han har inte hunnit säga så mycket än. Men ja, jag hoppas han ringer. Jag är beredd. Hej Göran, tack för föreläsningen. Vi har smakat på den alliansen och moderat politik under två perioder nästan. Mm. Jag undrar hur ser Göran på scenarion på framtiden. Vi har framför oss 2014, och det är riktigt en allvarlig stund. Mm. Hur ska det bli enligt dig? Mobilisering, allianserna, möjliga. Svår på den här politik som vi har smakat tillräckligt länge. Ja, alltså, jag tror att... Det vet jag åtminstone från Socialdemokraterna, att de är lite i ledning där. De är lite väl fixerade vid tanken på att de absolut måste vinna valet 2014. Och när man tänker så, då tänker man ofta kortsiktigt. Nu måste vi muta mittenväljarna med lite och inte prata för mycket om skatter. Då blir man så försiktig, och då blir slutresultatet egentligen bara att man cementerar den dagordning som alliansen har satt, va? Jag tror att det vore mycket viktigare att tänka som nu, det gäller både Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Socialdemokraterna, att man vågar utmana väljarna och faktiskt säga så här till exempel till de som lever på solsidan eller har väl ganska högre känslor, men säga att din livsstil tär på planetens biosfär, du kan inte hålla på så här, vi måste beskatta dig hårdare, annars tar vi inte på dig på allvar som allvarlig social varelse. Man måste våga säga sådana saker, va? För att på sikt vända på det hela. För risken jag ser hela tiden, jag tycker jag ser på Miljöpartiet, de är lite så här makthungriga, de vill nog gärna vara med och regera lite mer så här, och då är de beredda att tumma på vissa grejer. De pratar inte särskilt mycket om, tycker jag, längre om miljöfrågor ens en gång. Jag vet inte, de har blivit lite fega där faktiskt, och det beror nog på att de känner att de kan komma nära makten och vinna inflytande. Så jag tror att vad vänstern, sossarna och Miljöpartiet behöver göra, det är faktiskt att våga ställa sig upp för ett samhälle som bygger både på social jämlikhet och social och ekologisk hållbarhet. Och det förutsätter att man tar också den här gamla kampen om offentlig sektor, om skattenivåer som är rimliga och inte sänker skatter och så vidare. Att man vågar utmana delar av medelklassen. Det är liksom det ena. Alltså, jag tror det är bättre att tänka så än att lite krampaktigt försöka inrikta sig på att absolut vinna valet om ett och ett halvt år eller någonting. För då kommer man att göra fel, det är helt övertygad om. Det är bättre att helt enkelt försöka tänka sig fram till en bra politik då, i första hand. Alltså. Jag tycker det har varit problemet länge, så att när man har mött framförallt ledande socialdemokrater, de är livrädda för att göra vad de tror är någon stor medelklass rädd för dem. Alltså. De är livrädda för att ta upp sådana saker. Och om man har gått fram till Thomas Östros och sagt något sånt, han har ju blivit förbannad helt enkelt. Och vägrar prata med en om man säger sådana saker. De är livrädda för det där. Och det där är, då såg man av den gren man sitter på, tror jag. Därför att om man kan inte hålla på och ytterligare stärka den privatekonomiska världsbild som Reinfeldt försöker ge oss hela tiden. Det enda viktiga är lite mer i plånboken för alla hela tiden.
via skattesänkningar. Om man förstärker den världsbilden, då förlorar man på lång sikt. Det är helt övertygad om. Så att om man ska fixa de stora frågorna om arbetslöshet och klimat och miljö och så vidare, så måste man ha mer samhälleliga resurser. Kräver sakta men säkert stigande skatter. Och det måste man våga säga. Och det tror jag är viktigt att göra. Jag tror att om man är aktiv i något av de där tre partierna så ska man nog glömma att det är val om 1,5 år eller 2 år. Man ska glömma bort det och leva som om valet inträffade om 200 år. Det tror jag skulle vara bra för tankeverksamhet. Hejsan Göran, tack så mycket för din föreläsning. Jag har en fråga angående den ekonomiska krisen, att de här kreditinstituten sänker de höjer räntorna för lån för länder när det går dåligt för dem. Så som de har gjort med Frankrike nu och Grekland och borde man inte göra tvärtom bara? Det är mycket med det där. Alltså de borde ju helt enkelt inte finnas överhuvudtaget. Ja, men det är också. Ja, för att det är verkligen ett problem. Alltså jag vet att den här, du kan ju läsa, den här Stefan de Wilder har väldigt bra utläggningar om de här kreditvärderingsinstituten, Moody's och vad heter de allihopa, som hade noll koll på vad som låg i luften åren före finanskrisen. De hade ingen koll på vilka problem som var på väg att segla upp. Alltså, utan man satte höga betyg på alla verksamheter. Det här går jättebra, liksom, sa man. Och sen ett halvår senare total krasch. De har ju förlorat all sin trovärdighet. Va? Problemet är ju detta att vi har en så stor finanssektor numera som är beroende av att staternas förmåga att betala sina skulder och lån hela tiden värderas så att man ska kunna göra några snabba affärer. Va? Så att förmodligen är det så att så länge vi har fria samhällen någorlunda så kommer det alltid att finnas kreditvärderingsinstitut. Men idealet vore ju snarare att man hade, alltså problemet är också med kreditvärderingsinstituten, vad lever de på för pengar? Jo, de tar ju betalt av från de länder som de undersöker. Det har gjort att de ofta kritiseras för att vara för snälla, va? När de borde ha varit hårdare och så vidare, för att de vill ju inte avstå från pengarna de får från USA eller Frankrike eller någonting. De är alltid snällare mot USA till exempel eller mot andra länder, för det kommer mest pengar därifrån. Men idealet vore kanske att det är en sak som EU kunde syssla med, att man hade offentliga kreditvärderingsinstitut som värderade i så fall staternas betalningsförmåga. Å andra sidan så tror jag att det där inte spelar så stor roll, därför att det sitter liksom tusentals människor och gör de där värderingarna hela tiden av vilken förmåga Italien, Frankrike och så vidare har att betala räntor på sina statsskulder, och det görs hela tiden, va. Så att det spelar nog inte så, i vissa lägen har det spelat roll då. Det var ju här för en tid sedan när Frankrike fick det sänkt från AAA till små A eller vad det var. För oss vanliga människor tycker vi att det där inte är så allvarligt, men då fick det ju en effekt direkt. Alltså, det kan ju bidra till att öka oron faktiskt. Det kan det ju göra. Så att det bästa vore ju helt enkelt om de inte fanns. Men så länge vi har demokrati så kommer de att finnas där tyvärr. Det är väl vad man kan säga. Men jag tror inte att det egentligen är, att jag tror inte att de spelar så stor roll egentligen faktiskt. Det tror jag inte. Ja, ska vi sjunga We Shall Overcome som jag alltid brukar föreslå? Det gjorde jag senast. Jag skulle få lov att fråga en sak också. Eller ja, ja, där, ja, just det. Jo, tack så mycket. Jag tycker det var jättebra att överens med nästan allting. Men det var en sak som jag tror att vi alla är överens om också. Men som jag känner man behöver säga också. Som behöver diskuteras mer i debatten. Och det är detta lyftas fram. Det är det här med fördelningspolitiken i samhället. Som man kommer att tänka på när vi pratar om tillväxten förut. Att om man ska få någon trovärdighet i det hos dem som, alltså det finns ju väldigt många väldigt fattiga människor i det här landet. Men i den allmänna debatten så finns ju inte de. Utan man pratar just där som vi har gjort ikväll, att vi behöver inte öka tillväxt. Och ska man få med dem på i diskussionen och vara trovärdig, så måste man prata om detta, att väldigt många människor behöver mycket mer än vad de har. Så är det. Men det finns liksom inte i diskussionen överhuvudtaget. Jo, det är väl sådana som du som lyfter fram det då. Men nej, men du har helt rätt. Alltså, det är ju så att, nu var det så kortfattat när jag sa det där, men om vi skulle komma till den situationen att vi måste sänka den generella levnadsstandarden i detta land av miljöskäl någonting,
då måste det ju vara fördelningspolitiken som styr detta. Därför att det är massa människor i det här landet som har det så dåligt nu, så de skulle behöva mycket bättre levnadsstandard än vad de har. Sen finns det ett växande skikt, särskilt de 20% översta skikten, som har fått så enormt mycket bättre under lång tid, men särskilt de senaste 5-6 åren. Alltså väldigt mycket skattesänkningar, man tar bort fastighetsskatt och rutavdrag och gud vet allt liksom. Och där borde det ske en kraftig sänkning av levnadsstandarden helt enkelt. Men du har ju rätt i detta att om man går till en människa som har taskig lön och taskig inkomst och säger att nu ska du sänka din standard för det bussar miljön, det är ju fullkomligt idiotiskt. Utan det är ju så att fördelningspolitiken måste liksom vara den vägledande principen. Så det är bra att du säger det där, för att det är ofta det som en del miljöfantaster missar då. Och det är därför som jag tycker att när jag sa där att det viktiga för både Vänsterpartiet och Socialdemokraterna och Miljöpartiet, det viktiga är att de har både den röda och den gröna dimensionen så att säga. Och den röda innebär just ökad jämlikhet, det vill säga fördelningspolitik, mer fördelningspolitik som en förutsättning för att kunna driva grön politik. Dels genom att ta in skattepengar, men också genom att det är lättare att få med sig människor som har låga inkomster, om de slipper höra att nu ska du få ännu lägre inkomster för att rädda miljön. När det redan är så att miljöhjältarna idag, det är de som har lägst inkomster. Alltså det är ju helt otroligt. Alltså, det är ju inte det typiska, det är ju, jag ska säga, den som röstar på Miljöpartiet i Stockholms innerstad, det genomsnittligt tenderar att vara någon välutbildad tjänsteman som har ganska bra lön och som upplever sig som miljömedveten. Men det ekologiska fotavtryck som den personen sätter i världen är oftast mycket större än vad en låginkomsttagare har som röstar på Sverigedemokraterna eller som, jag menar inte att de gör det för mig, eller på Vänsterpartiet eller sossarna, va. Det vill säga, i slutändan måste man titta på vilket fotavtryck en människa sätter. Va? Och då är det så att låginkomsttagare sätter ett väldigt litet avtryck. Det skulle kunna vara större. Va? Och tittar man på det globalt skala är det ju helt otroligt. Alltså, genomsnittliga koldioxidförbrukningen för en indisk människa i Indien är ju så enormt mycket mindre än vad det är för någon i USA till exempel och så vidare. Så att fördelningspolitik är helt avgörande. Hur man än hanterar kriser, vilka kriser det än är, så är ju fördelningspolitik det avgörande perspektiv om man är socialist liksom. Så att det är ju bra att du säger det verkligen. Hej, jag heter Britta och jag undrar om, du har ju skrivit en bok om Olof Palme som jag har. Mm. Vad tror du han skulle säga om de senaste årens utveckling i Sverige? Och vad vore hans första åtgärd som nybliven statsminister 2014? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Nej, man har ju lite intressant så. Ja, verkligen. Nej, men om Olof Palme, om man går till den där gravstenen på Adolf Fredrik kyrkogård där, och han plötsligt skulle, hans röst skulle höras i gravstenen där. Vad han skulle säga, jag tror han skulle bli ganska förskräckt över vart Sverige har tagit vägen. Och därför att han, även om han under 80-talet, de sista åren satt vid makten, så var Sverige på väg mot det här med ökande klyftor redan då. Det var ingen tvekan om det, det var mer högerpolitik i luften och så vidare. Men han skulle ha blivit ganska chockad över flera saker. Dels ökade inkomstskillnader. Sen skulle han bli chockad över att politiken har blivit så fixerad vid skatterna, att de ska sänkas hela tiden. Sen tror jag framförallt att han skulle blivit, det han blivit mest upprörd över, det tror jag har varit att han sett hur det som var hans, så att säga, ögonsten i politiken, den offentliga sektorn, hade öppnats för vinstintressen. För det var någonting som han var väldigt mot, alltså, verkligen. Och där var det nog så att när Olof Palme mördades och försvann 1986 där, då var nog det i sig en bidragande orsak till att de här mera marknadsliberala idéerna fick större inflytande i arbetarrörelsen. Han stod i vägen ganska mycket för dem, så att han skulle nog bli ganska upprörd. Men jag kan tänka mig att det första, vad skulle han göra det första om man kom till, om man blev statsminister 2014? Det vore kanske att, ja, jag tror ändå att han, med tanke på vad han gjorde under sin politiska tid, så tror jag att han skulle säga detta att från och med nu har detta samhälle inte längre råd att sänka skatter. Vi ska snarare höja skatterna långsamt. Det är enda lösningen om vi ska fixa de här problemen vi har. För då kan vi bedriva bättre fördelningspolitik och så vidare. Då kan vi rusta upp eftersatta områden. Och jag tror att det skulle nog vara
den viktigaste åtgärden då. Alltså. När det gäller gröna frågor så var ju Palme inte någon föregångsman överhuvudtaget. Alltså. Han var liksom betong- och stålmannen där, kan man säga. Han hade inte... Ja, han gjorde, en del gjorde han. Han var med och startade Naturvårdsverket till exempel. Och sådana saker. Men de gröna frågorna, där tror jag inte han skulle ha så mycket att säga helt enkelt. Eller det, jag har inte frågat, men det, jag misstänker det. Men jag tror att det med fördelningspolitiken och synen på skatter, där tror jag han skulle bli mäkta upprörd över, vi kan säga, den mentalitet som framförallt borgerligheten har skapat i det här samhället de senaste åren. Det tror jag. Ja, jag heter Kjell. Här sitter jag. Det där, ja. Här. Det finns faktiskt en amerikansk ekonom som heter Ravi Batrai. Mm. Som på Prisma gav ut en bok 1982 där han förutsåg hela 90-talskrisen. Och vad jag har sett så har han börjat dyka upp i amerikanska talkshows. Och, som är någon slags guru nu igen. Men var inte det jag skulle säga, han är ekonom. Men jag skulle undra om du har läst Paul Steigans bok En gång ska jorden bliva vår. Vad heter han? Paul Steigan. Han var en gång ordförande i AKPML i Norge. Alltså en gammal maoisten. Leopards förlag. Jag tog mig igenom den under julen. Ja. Och den är ju oerhört dystopisk. Alltså pessimistisk. Va? Mm. Och han tar verkligen ett helhetsgrepp. På hela jorden. Va? Mm. Ungefär samma banor som du gör. Han har ju kvar det socialistiska perspektivet då på slutet. Det måste vara en socialistisk lösning. Annars så klarar vi inte. Ja, det låter som en bra bok, måste jag säga. Leopard förlag. Ja, just det. Nej, men det skrivs ju, det tänks och skrivs. Jag vet inte, den där du pratade om, den här med indiska namnet. Det är inte han som, det är inte Mr. Doom himself. Det finns, vad heter han? Jag kommer inte vad han heter, det var någon som ansågs ha förutspått finanskrisen i alla fall. Vad heter han? Ja, okej. Okay, jag blandar ihop de där. Nej, det alltså, men vi har ett stort behov av vad som man kallar det för civilisationskritiska perspektiv på samhället. Alltså, som innefattar både den här röda dimensionen, jämlikhet och den gröna. Men så tar det större grepp där. Det finns ju ett enormt, vi har ju blivit väldigt kortsynta och närsynta. Eller vi säger, det ska man inte säga. Därför att det är mycket den politiska offentligheten som inte... Om man tar valrörelsen, vad man diskuterar i valrörelserna, så är det ju bara några procentenheter hit och dit eller skatter och sådana grejer. Inte de här sakerna som handlar om vilken livsstil som är hållbar för våra samhällen på lång sikt. Så det är ett stort behov av de här övergripande bilderna av vart vi är på väg. Alltså. Verkligen alltså. Jo, jag tänkte bara fråga. Man ska skilja väldigt mycket mellan EMU och EU. Eller? Ja. Och när vi diskuterade om vi skulle gå med i EU, så var ett argument för det väldigt mycket att då kan de starka ekonomierna i väst stödja och hjälpa de svaga ekonomierna i öst. Mm. Och vi skulle få ett mer jämlikt Europa. Mm. Jag tyckte då att det lät ganska vettigt. Mm. Har du någonting att säga om det? Har det funkat eller var det en dålig idé? Ja, nej, alltså, man får verkligen skilja mellan EU och EMU. Alltså, det måste man göra, för att EU, som det sett ut fortfarande egentligen kan man säga, är i huvudsak, även om det rent juridiskt är en ganska ny konstruktion då, egentligen. Men i grunden så har det ju förblivit väldigt mycket av ett mellanstatligt samarbete utom på just den punkten, eller euron då. Därför att då finns en central riksbank och så vidare. Och där är ju, alltså det är väldigt svårt att avgöra vilken mån som de fattiga länderna tidigare i öster, de har ju haft nytta av handelsavtal, alltså att det är en inre marknad helt enkelt, det har de ju haft nytta av, det är ingen tvekan om det. Det gäller Polen och det gäller många länder som har haft stor nytta av detta. Sen på andra punkter så tror jag att det här problemet med euron just, alltså det riskerar att när som helst blockera eller när som helst försätta olika länder i en sån här situation som Grekland har nu, va. Så att det är ett högriskprojekt för samtliga, just när det gäller euron. Europaunionen, alltså om man tänker sig Europaunionen som i huvudsak ett mellanstatligt samarbete, så tror jag att det är mer positivt än negativt med det. Det är helt övertygad om. Även om det är väldigt svårt alltså att räkna ut exakta fördelarna där. Men
Åtminstone potentiellt så är det fortfarande så att det är klart att det måste finnas fördelar med till exempel en planering av transporter som gäller hela Europa och inte bara ett enskilt land exempelvis. Även miljöfrågor är det så att kan man rå på kemikalieindustrin på allra högsta nivån inom EU så är det förmodligen mer värt än att rå på det möjligtvis i ett enskilt land där man inte gör det. Va? Så att, det finns för- och nackdelar och jag accepterar EU-medlemskapet men jag vill inte att min begravning ska betalas i euro helt enkelt. Därför att jag tycker det är så otroligt mycket nackdelar med just euro. Men det är en svår fråga så vilken nytta de här länderna har haft. Det är väldigt svårt. Hej, och jag tyckte det var så mycket intressant att prata om Elisabeth Sandén. Jag ville bara ta upp lite det demokratiaspekten på EU. Mm. För vi pratar mest om det ekonomiska och det är ju jätteviktigt. Jag tänker till exempel hur vi i Sverige ju blir mer och mer långt från beslutsprocesserna. Och jag själv är lite aktiv på det lokala politiska planet men jag kan ju se de flesta jag träffar känner sig otroligt desillusionerad. Det är ingen idé va? Mm. Och jag menar allt fler frågor lyfts och det beslutas i EU, i Bryssel, i Strasbourg och så vidare. Mm. Och det skrämmer mig också detta utanförskap som blir större och större. Mm. Och du sa också någonting om lösningar och regler som kanske passar i Holland där du har 500 kor. Mm. Men samma regler gäller på en liten ö i norra Sverige där du har 5 kor. Och det gör ju en alienation som jag tycker är skrämmande. Jag undrar om du har några tankar om det. Nej, men jag håller med. Alltså, det är ju stora problemet med Europaunionen att det inte fungerar som demokrati. Jag menar, vi vet vilka som, vi vet hur de ser ut, vi vet praktiskt var de bor, de som styr det här landet politiskt. Jag menar, vi kan identifiera vilka motsättningar som finns bland politiker, politiska partier. Vi vet detta. När det gäller på Europanivå så har vi inte den bilden av någonting. Alltså. Det är för långt bort helt enkelt. Och det är språkförbistring och allt möjligt sådär som spelar in. Så att, jag tror ju att om en demokrati på europeisk nivå ska funka då måste vi först smältas om som medborgare och känna oss som europeer eller någonting. Och det kanske går så om 200 år, vem vet. 300 år kanske det är så att vi känner oss i första hand som europeer så att vi blir lika. För, vi har ju idag i situationen till och med så att om någon bor i Helsingborg och så inträffar det något hemskt i Helsingör och man bryr sig inte därför att det är så ett helt annat land, långt bort, 3 kilometer liksom. Det vill säga vi lever i olika gemenskaper helt enkelt och där är det ju fortfarande så att den nationella nivån är mycket mer hanterbar demokratiskt än vad den här övernationella EU-nivån här, och det funkar helt enkelt. Så därför tycker jag det är bättre att det får förbli ett mellanstatligt samarbete där man fattar gemensamma beslut om vissa begränsade saker då, så att säga. Men inte lägger sig i skatter eller välfärdspolitik och sådana saker. För om det börjar ske då tror jag att folk slår bakut ordentligt. Alltså. Det är helt övertygad om att det finns ingen sån opinion för detta överhuvudtaget. Och mycket är effekten av det som nu euron framkallar. Om vi tar till exempel både i Italien och i Grekland så de som sitter vid makten är ju, brukar kallas för teknokrater. Alltså, de är inte ens politiker utan de är ju ska jag föreställa någon sorts neutrala tjänstemän. Och då har det gått ganska långt i en demokrati när man har en neutral tjänsteman istället för en vald politiker i spetsen för ett land. Det är ju inte bra egentligen. Det är ju en förtvivlad utväg ur en dålig situation. Va? Så att, nej, jag förstår det. Man känner ju verkligen ofta vanmakt över mycket påbud som kommer från EU och sådär. Men nu finns unionen där, den kommer förmodligen att finnas i all evighet och det viktiga är att se till att den sysslar med rätt saker i alla fall och inte med för mycket saker. Det är nog ungefär där jag hamnat. Jag känner ingen entusiasm för EU-projektet, det är inte ett förbannade dugg kan jag säga. Det är mer att man får försöka lära sig leva med skadeverkningarna ungefär. Det är så man känner, det tror jag många känner inför EU. Men jag tror inte det är möjligt att gå ur det längre eller något sånt, det tror jag inte. Vi är fast. Okej. Okay. Ja, det är bara att acceptera. Ja. Ja, vi var ju många här som kom idag och på något sätt är det väl någon slags drivkraft ändå att få lyssna till dig, Göran. Vi vill bli upprörda och vi vill känna att vi inte bara är vanmäktiga, eller hur? Nej, så är det. Nej. Verkligen. Att vi är fast, nej. Ja. Inte riktigt bara, va? Nej.
Nej, nej, utan det, vi ska vara glada också. Men det är viktigt att vara glad. Jag är alltid glad. Tack så jättemycket, Göran. Du fick många frågor och det tyder på ett väldigt stort intresse. Och du fick säga en sak? Jag tog med mig 7 exemplar av den här boken jag pratade om. Så det ligger här. Om någon är intresserad så säljer de någonstans här. Ligger. De ligger där nere i någon väska eller något sånt. Mm. Ja, så det går bra att komma fram och köpa ut av dig här. Ja, något mer än en väldigt, väldigt varm applåd har vi inte med oss. Nej, att det ge dig, men det ska du få. Tack så mycket.